Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Adidas, you got this. God morgon och hjärtligt välkommen till Fotbollsmorgon lördag. Det är ett trevligt avsnitt som väntar. Vi ska bland annat prata med Anders Bjur och ska vi prata lite slutstrid i Premier League. Och så ska Fabbe berätta för oss vilka som är en del av månadens lag i Allsvenskan eftersom vi närmar oss månadsskiftet april-maj. Det blir väl trevligt. Ja, verkligen. Jag ser jättemycket fram emot det här programmet. Ja. Det har varit en rolig vecka. Och ja, då nämnde jag inte ens att du snart ska få prata lite taktik här på ett väldigt ingående sätt. Inte så, kanske inte så mycket taktik, men... Man vet att Fabbe har släppt Djurgården, han säger att det var en rolig vecka. Det där supportskapet har vi lagt i soptunnan. Nu ska processen framåt! Du leder ju Gnaget här om 10 år. Ja, bortsett från det så har det varit kul vecka. Många roliga matcher. Ja. Jag menar, derbyt var ju ändå en söndag, så det är ju den här veckan. Jo, men ändå torskat hemma. Mot Malmö. Stämmer. Ja. Det var mot Malmö. Sabri, status? Trött. Men trött. Annars är det bra. Vadå då? Tidigt på morgonen ju. Inte min grej. Inte din grej? Ibland. Nej. Och du vet vad det sjukaste var med det? Nej. Det är att jag är barnfri. Jaha. Är det därför man är trött eller? Ja, kanske. Men då borde du fått sova. Jag är mycket piggare när barnen är hemma. Och det skriker och väcker en. Men i morse när jag fick sova ut, fick sova när jag ville. Det var helt tyst. Vaknade jag skittrött istället. Ja. Ja, men, det är ju farligt att sova för mycket också. Då har man en känsla av att man är trött. Men jag kommer igång. Det fina är att du brukar göra det tycker jag. Det är sällan som du sitter och slaggar i 2 timmar här. Nej. Jag vet inte om det någonsin har hänt. Det är omöjligt med de här två. Alltså han ska upp med månadens elva i Allsvenskan. Då vet vi att det är någon jävla... Det är någon gubbig guy som ingen har sett som kommer vara med. Så det ska ju bli kul. Vi är redo med sågen. Ja, det är vi alltid. Det var den matchen jag missade, Kalmar Gais. Annars har du sett alla, sa du, i Allsvenskan i år. Nej. Värnamo Malmö missade jag också. Men du har ju en jäkla fördel när du sitter och jobbar med Y-Scout. Eftersom du kan snabba på hastigheten och så vidare. Och... Ibland går det så fort. Ja, man hänger inte med. Du har den där funktionen att de skär bort alla gånger bollen utanför spel, eller? Ja, precis. Ja, och sen är det ju 2 gånger hastigheten också. Så spelarna ser ut dessutom som... det. Det är nästan som man kollar på en Premier League-match. Ja, det är kul. Går ändå långsammare. I torsdags, då kollade jag på... Hela första halvlek Djurgården Malmö. Sen i andra så tänkte jag så här. Ja, men jag ska pendla lite. Så jag bytte till så här Kalmar Gais. Av någon annan, jag vet inte alla som har sett de matcherna. Om de verkligen var jättetråkiga. Men så fort jag bytte match. Så den här 5 minuter jag såg. Det måste ha varit den tråkigaste 5 minuten under matchen. Och precis när jag satte på. Så skedde det alltid typ någon skada efter 2 minuter. Så jag kunde liksom aldrig... se någon match, om du förstår mig. Nej, det där är inget bra. Det var ju mål över... Alltså, jag kommer säga, jag bytte till Norrköping. Jag såg inte ett mål i Norrköping, alltså så här live. Inte i Kalmar och inte i Halmstad Bajen av de 3 som jag pendlade. Det där känns orutinerat. Man väljer, det tycker jag. Ja, det är lättast. Ja. Men vilken fantastisk funktion Discovery har fått in med att när det blir mål på en annan arena så kommer det upp en länk. Så trycker man där och så får man se det målet. Precis. Det som är dock... Ja. Har jag missat en liten ruta så här. Ja, en liten ruta kommer upp. Jag tycker det är ostabart. Och då fick jag ett pling direkt på att Västerås hade gjort mål. Jag kollade ju på Djurgården Malmö såklart. Plingar in och så går någon minut och så fan, var är målet? Då var det offside. Ja. Det kom inget mål. Just. Men det är som är negativt när man gör som jag gör att kolla effektiv tid och att det klipps varje gång bollen ut, det är att man kan missa så här alltså höjdpunkterna från matchen. Till exempel om det är en straffsituation eller om det är ett rött kort och det är lite gruff och sådär. Det var någon match som vi körde vardagsprogrammet och du, eller var du, så frågade om någon situation som jag helt hade missat.
Fast det var liksom matchens snackis efterhand. För att man liksom, man spolar ju bara vidare och ser. Det enda jag tittar på är ju själva spelet. Det är ändå kul formulerat att nackdelen är att man missar höjdpunkterna. Nej, inte i målchanser. Men kanske om det är en situation där det borde vara rött kort. Man bara klickat i att man tar bort målen. Allt spel är straffområden och winsamt. Men ta Une Larssons potentiellt röd kort. Den hade jag kanske missat om jag hade, när jag tittar så. Potentiellt då. Om vi ska prata lite midweek allsvenskan då. Är det rött? Solklart. Mm. Det är ju rött på båda. Så. På Une? På båda? Vilka är båda? Ja, Tokmak. Alltså, Tokmak. Ja, enligt regelboken är det ju rött på båda. Mm. Sen kan man ju säga vad man vill om hur enkelt han faller där, Cornelius. Så att, jag tycker egentligen inte att det ska vara ett rött kort. Men det är ju stenhårt i år från domarna. Ja. Det är nolltolerans på efterslängar. Och det där går ju under kategorin eftersläng. Så det är ju ett rött kort. Ja. Sen ska ju Cornelius ha ett gult kort tycker jag. För osportsligt beteende i samband med det där innan. Mm. Men det är klart, djurgårdarna uppskattar ju när det firas efter mål eller, och då måste man väl kunna få fira efter en tackling. Han ska inte gå på den där. Nej, jag återigen, skulle jag vara djurgårdare, då hade jag varit förbannad på Tokmak. Men det är ju folk. Det är ju, ja, sen där i stunden så är det klart att reaktionerna blir mot domaren. Men i efterhand tror jag att... Men det där måste jag säga är Malmös största styrka i dagsläget. Alltså att de har så hypermotiverade försvarare. När man tänker att de bara ska kunna göra vad de vill framåt och vinna varje match med så här 5-2. Alltså Pontus Jansson och Cornelius firar ju varje tackling som ett mål. Ja. Hela tiden. Varje match. Det bästa mittbackspart jag sett i Allsvenskan. Alltså nästan inklusive backlinjer. Alltså nästan de bästa backlinjer. Med Stryger Larsen till höger och Bussanello. Bussanello är väl den lite svaga länken om jag ska välja någon av de fyra. Men det är... Den är ruskig, den där backlinjen alltså. Jag måste glömma AK 98 och släppte in 14 kassar. Men nej, det har hänt en del med fotbollen. Och det här... 16 tror jag, 14 året efter. Men det här, den här backlinjen är helt overklig alltså. Ja. Men det är det som jag tycker... Det var det jag tyckte var imponerande av Malmö i den här matchen. För att jag förstår kanske som Djurgård att man är lite så här, det känns, alltså, att man förlorar en sån här match. Och så blir man så här, varför gör vi det inte bättre? Men alltså, man kan se det på om man vill se det på ett annat sätt som Djurgårdare, så tycker jag att man hör också på Rydström efter matchen att Malmö kommer med en väldigt stor respekt för Djurgården. För Djurgården på Tele 2. För att de har haft svårt där genom tiderna. Oavsett vart Malmö har varit i tabellen, vilket lag de kommer med, så har de spelat det där offensiva spelet och så har de alltid blivit straffade på Tele 2. Rydström kommer in och han säger så här, men vi var egentligen nöjda med ett kryss. Alltså, om man ser det från det hållet så är det så här, men vet du, nu kommer Malmö och de har jättestor respekt för Djurgården. Och respekt får man inte bara så där, utan den har man förtjänat. Så jag fattar att man gnäller för att man till slut förlorar den här matchen, men Malmö kommer inte med respekt till många till svenska arenor. Det är bara Djurgården på Tele 2 som de faktiskt kommer med den här respekten. Och sen så är det ju imponerande av dem att de stänger ner Djurgården totalt, som inte har ett avslut på mål. De har bara, det är bara Gulliksen som drar ett skott utsida box som går ganska högt över. Det är deras enda avslut innanför box. Så imponerande av Malmö att liksom så här. Sen var det ett rättvist resultat? Nja, men... Tycker Djurgården hade en period i första där det kändes som att nu håller de på att ta över den här matchen lite grann. Och sen rycktes det sönder med att det blev mycket avbrott och tacklingar och intensitet. Och det sa ju Tolle efter matchen också, att där hade vi en känsla att nu kom vi in i det. Och sen så rycktes det sönder. Samma sak i andra halvlek, så känns det som att Djurgården har ett grepp om det. Mm. Men det spelar för dåligt. Saker och ting går för långsamt där ute. Man slarvar för mycket med små saker som gör att man inte får det där riktiga trycket. Alltså runt matchminut 65-70. Mm. När man håller på att skapa tryck, då handlar det om också att ha kvalitet bland spelarna längst fram. Och det har ju inte Djurgården i den här matchen, tycker jag. Tycker alla det, att det sker där trippelbytet, det är ju logiskt. Och det är ju, nu blir Tokmak avstängd här ett tag, men han är tillbaka från det. Då ska ju han rätt in i en elva. Och det samma gäller Wikheim. Just nu ska ju inte, men Falenius ska ju definitivt inte vara där. I Gulliksens fall så tror jag väl att det finns en bättre fotbollsspelare än vad vi har sett. Men hittills är det inte tillräckligt bra. Nej. Och Hymmet är bra tycker jag. Så att han har väl lite tufft den här matchen. Får han en bättre omgivning så blir han nyttig. Mm. Men yttrarna ska ju snurras. Ja, alltså, det är ju nästan lite kravlöst. Eller brist på konkurrens. För att är det okej att man går match efter match efter match utan att göra poäng? Som det har varit den här säsongen. Gulliksen och Falenius gör inga mål. Gör inga assist. Det händer ingenting. Mm. Och nu är ju inte Wikheim och Tokmak redo. För att spela. Mm. Kanske fullt. Men nu har vi spelat en sjättedel av säsongen. Mm.
Man märker att många... det är inte okej att det ska vara så att de inte är redo. För att man kan inte gå 5 matcher i rad utan att göra poäng. Ja, Gullik gjorde visst mål mot Blåvitt, men det var det 4-1 målet. Det är alldeles för dåligt och det är kravlöst. För man märker att många gjorde var förbannade efter den här matchen. Och det köper jag inte riktigt kanske, för att det är ändå som vi pratar om Sveriges bästa backlinje och Malmö är Sveriges bästa lag. Och det kommer bli tufft, men... Det finns ju ett generellt problem som man ser. Att ja, absolut. Ja. Det är ju inte bara den här matchen. Nej, att det bara ta Sirius-matchen när man får kontingsläge på kontingsläge. Ja. Man ska älska det. Gör mål. Ja. I den matchen kan jag tycka att det är mycket sämre av Djurgården än i en sån här match där Malmö stänger ner. Alltså, de har ju 7-8 man i box när ett inlägg ska komma. Det är liksom... den approachen till matchen tycker jag visar att fan, de har andra verktyg i lådan än att de liksom ska bara demolera lag framåt. Sen, vissa vill hävda så här, alltså Malmö skapar ändå 3 chanser i den här matchen. Och ett av dem blir mål. Mm. Så jag tycker att det... Malmö gjorde ju lite liknande mot Hammarby förra året. När man var mitt inne i den här, där man pratade bara om relationismen. Och så mötte man Bayern borta och så bände man dem helt och låg lite lägre. Och gör en jättefin försvarsinsats. Kanske inte helt påminner om det här, men ändå lite sådär att man ändrade om lite inför en enskild match. Sen tycker jag Djurgården svarar upp ändå ganska mycket med attityd i den här matchen. Ja. Alltså jag tänker såhär, nu försvarar inte jag under Larssons kapning, men jag tycker ändå det är lite symboliskt att såhär, vad är ni mot AIK i duellspelet? Varför smäller inte den matchen? Varför älskar ni den här matchen att då smäller det? Då tar man det här jobbet och tar de här tacklingarna, men mot AIK är man snarare lite passiva. Ja, det är lite skumt. Ja, det är jättebra spaning tycker jag. Just att matcherna kommer efter varandra också. Verkligen. Mm. Nej, men det är väl att Djurgården ändå, trots att de har den här respekten som Sabri är inne på, att Malmö har det för dem och de har en väldigt bra historik mot Malmö FF, så känner nog Djurgården i den här matchen att de ändå är underdog, såklart, eftersom Malmö är Sveriges bästa lag, i synnerhet i år. Och då kliver de in snarare med den här känslan att nu ska vi kriga för skölden och verkligen visa det här laget. Men de kliver till derbyna, då är de ju betydligt mer passiva, försiktiga. Fabbe vill att de sätter en hög press. Det gör de inte. De faller snarare heller tillbaka då när AIK har bollen på egen plan halva. Så att det finns ett problem med attityden. Och nu ska man aldrig säga att Une Larsson ska göra den typen av kapningar. Men att det ska smälla på i derbyna, det är någonting djurgårdare borde vilja se mer av. Ja, jag tycker vi ska bara... Vi ska ritas ju. Ja, för att... det var en annan match som spelades i torsdags då. Det var alltså Halmstad-Hammarby. Och den slutade 2-1 till Halmstad. Hammarby torskade. Och du har plockat fram några bilder som du vill titta på. Och då står det så här. Hammarby 2024. Attack eller kontroll? Men jag reagerade lite på när Kim Hellberg tillträdde som ny Hammarby-tränare. Att man sålde in det som att nu ska du spela fartfylld attackfotboll. Det ska vara för publik. Man ska få med publiken i matcherna. Hellre 4-3 än 1-0 och sådär. Men när man lärde känna Kim Hellberg i Värnamo så var det ju väldigt mycket kontroll. Locka press, spela igenom och då går det rätt fort. Inte det här bara fart. Och nu när man har sett några matcher och framförallt matchen igår så börjar jag mer luta åt att det påminner om det här kontrollerande spelet snarare än det här fartfyllda attackfotbollen. Och det är inget liksom mot Hellberg, för det var ju hans filosofi i Värnamo och det verkar vara hans filosofi här också. Mer hur man sålde in det. Att så här, i år ska det attackeras. I år ska det vara fart i Hammarbys anfallsspel. Och det har jag inte riktigt sett än. Och matchen igår tycker jag sticker ut mot Halmstad. Så jag har tagit ut lite bilder från matchen. Och vi kan väl börja med, det här är ganska tidigt i matchen, när man har bollen, man har kontroll på bollinnehavet. Vi ser Halmstad då här sätter en ganska hög press. Men problemet är till exempel Oskar Johansson i det här laget är han är liksom inskolad i ett system från Värnamo, det här följa press, att du skuggar en spelare, om han pressar dit då ska han följa den här spelen, Halmstad-spelen. Jag ser inte riktigt vem det är, men förstår ni Svedberg kanske, ja. Och om man går vidare då till nästa bild så ser vi, sen när han väl får en yta, då ska han komma ut. Det pratade vi om när Kim var här. När Kim var här, exakt. Vi har ju pratat om det med honom. Men det leder till att när man väl kommer ut ur den ytan så är man har svårt att komma framåt till nästa steg. Okay. Man går förbi en linje men man kommer ut i en ganska ofarlig yta. Så om vi tar nästa bild
så ser vi att Oskar Jonsson kommer ut här samtidigt som Ofosaje kommer i press. Om vi ser också bakom den här mittfältslinjen så ser vi att det är ganska få spelare. Halmstad har en fyrbackslinje här. Här är en Hammarby-spelare, men vad är man? Man är 3-4 och här är Besara ensam. Mm. Så man bygger med väldigt mycket spelare. Och det är för mig mer kontroll än anfall. Okej, men om du ska vrida på det här till attackfotboll då. Skulle man flytta upp då Johansson ännu högre? Ska man ligga 4? Jag skulle säga om du tar tillbaka en bild till. Om vi går tillbaka. Bollen ska in här, Johansson ska upp här. Alltså bara stå på den här ytan. Och sen får bollen komma till dig när den kommer. Men inte liksom... Och jag tycker framförallt, nu har jag inte tagit ut mycket bilder på det, men här har vi Besara. Och jag tycker Besara kommer väldigt mycket ut i de ytorna som är ofarliga. Att så här, han blir ju väldigt inkörd i det här systemet, men Besara ska vara i de centrala ytorna. För om det är någon du vill ha med bollen centralt i hela serien så är det Besara. Och det är någon situation i den här matchen när Besara får bollen strax utanför straffområdet. Han slår en avgörande passning till, jag kommer inte ihåg vem det är, men... Han ska ju stå med bollen i de centrala ytorna. Men det är många gånger också att han kommer ut i de här ytorna. Och det blir väldigt så här. Ska man köra in en sån här spel i ett sånt system? Eller ska Besara få vara Besara? Besara vill ju få i de ytorna han är bäst på. Ja. Där är han ju bäst i hela serien. Så... Det är ju bara att kolla och jämföra med de som är bäst i världen på det här, vilket är ju City. Alltså det är ju en väldig kravställan på mittbackarna och Rodri i Citys fall. Ja. De behöver ju bara 3 gubbar i uppspelsfasen. Sen är de förbi den där pressen och så kan de börja gå till attack. Exakt. För Rodri kan ju bara vrida upp eller vända bort på ytan direkt. Och så sticker de allihopa. Ja. Det kanske är svårt på Bayern, i alla fall nu i början innan allt sitter. Då kanske man behöver fler alternativ. Ja, men så kan det vara. Ser det likadant ut på hemmaplan? Ja, men alltså... För att där har de ju ändå gjort 6 mål och tagit 6 poäng på 2 matcher. Och borta generellt har Bayern varit jättedåliga förutom Cifuentes första säsong. Så de var bra borta. Annars är de, för att man ska vilja vara ett topplag måste man bli bättre på bortaplan i Bayern. De är ju inte bra på bortaplan. Är det samma? Är det någonting annat de gör på hemmaplan då? Eller är det liksom den här är det publiken som gör liksom så? Nej, jag tycker ju att det jag tror kan vara problematiken. I Värnamo så finns det inte samma förväntningar. Mot Värnamo heter du Kalmar FF för att möta Värnamo. Så förväntar du att vinna mot Värnamo. För Kalmar är en större klubb. Malmö är en större klubb. Göteborg är en större klubb. Djurgården är en större klubb. Där vill ju alla pressa mot Värnamo. För det är fortfarande lilla Värnamo. Så då kliver lag och pressar. Och det trivs ju Värnamo med. För att de vill ju att lag ska pressa högt. Men det blir så här. När det blir som en semi-hög press. Och man har läge att gå framåt och attackera. Så blir man ändå fortfarande i det här systemet som... Som om ett lag pressar högre än vad de gör. Mm. Så att Bayern tror jag har lite svårt att hantera just nu i alla fall. När lag inte kliver riktigt lika högt. Ja. För man tappar väldigt mycket manskap i den offensiva tredjedelen. Och vi ska gå vidare med det om vi tar nästa sekvenser. Att här är till exempel att man vi ser hur många man bygger. Alltså Halmstad älskar ju att ha 2 forwards, 3 mittfältare här. Och så har du 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus målakt. 8 spelare i Hammarby. Framför 5 spelare. Bayern är alltså 8-5 i den här ytan. Det behöver man inte vara. Man kan vara 6-5. Max 7-5. Och så i nästa läge... Du räknar ju med keepern också. Ja, jo. Ja, men det är klart. Det är ju en utspelare. Jo, men det visar ju på hur få de har där uppe. Ja. Så är det. Nej, men det visar ju på hur 3 gubbar där uppe. Så är det. Och sen blir det ju en längre boll här. Pinas får bollen ut här. Sätter en längre boll. Det blir en andra boll. Och vi ser hur många Halmstad är. Hur många Bayern är. Så det blir lite osynk i vad man gör. Och just ett sånt här lag som Halmstad. De trivs ju med att Bayern är så här många i uppspelsfasen. Mm. Men en fråga jag har då. Är det Kim Hellberg som gör fel då? För att spelarna han då eventuellt hade i Värnamo kan lätt anpassa sig till det där systemet, medan Hammarby i min känsla har ju inte bara Besara som ska vara fri, det är en Majed, han ska ha friheter för att han är bra på en grej, han är bra på en mot en, han är bra på att dribbla, du har Djukanovic, det är ju ingen spelare som, han ska ju liksom han ska ju också ha friheter, han är inte så här, han känns inte som en systemspelare, man ska få ut bollen till honom enkelt, en mot en, han ska gå in och skjuta. Du har ju väl Gull som de du spelar som vänsterytter ibland istället för nya. Ja. Medan kanske i Värnamo var det så här, de här accepterar sina roller. Medan typ i Bayern så känns det att du beskriver flera spelare som behöver mer frihet än.
Men det blir, här blir det ju nästan så här. Här har man en formation i sin speluppbyggnad som om man möter ett lag som kommer pressa högre. Mm. Men det gör ju inte lag i samma utsträckning mot Hammarby som man gör mot Värnamo. Och sen har vi bara två bilder till. När man ligger under med 2-0, det här är från första halvlek. Nu ska vi ha bilder från andra halvlek. Ska ritas också va? Ja, men och, alltså, det behöver vi kanske inte göra. Men det är så bara lite här förklara hur man där följer pressen. Mm. Och lite Besara, vad han har nu i för positioner. Här kommer ju Besara. I den ytan. Här vill du inte ha Besara. Du vill ha honom här. Här ska han fiska efter ytan. Och vi ser också hur underbemannade Hammarby är. Han har ju ingen att spela. Det är två isolerade yttrar. Så alltså han slog inlägg därifrån. Men just den här semipressen. Jag satt och kollade efter de här allsvenska matcherna på City mot Brighton. Ja. Och Brighton skiter att de möter City. De kliver ju hela vägen. Ja. Och då får du ju de här en mot en situationerna. Alltså bara 4-0 målet. Då smyger Kyle Walker upp. Mm. Och blir nästan ensam mot en Brighton-back och målvakt. Mm. Så att, jag förstår verkligen problematiken här för Hellberg när lagen har så pass mycket respekt för Bayern som de har. För Halmstad körde ju fem vacciner i den här matchen också. Ja. Det kanske inte Bayern förväntar sig. Men då blir det därför han kommer ut i den ytan, slår en passning, bollen dimper ner här. Men då har ju Bayern ingen spelare att vinna andra bollen. Så att anfallen med lite för få spelen och väl bryter sig ur första linjen så... Skulle du kunna utveckla, eller? Nej, men... Vill du det, eller? Ja. Vi ska alltså... vi ska rita. Ha? Och utveckla här sitt resonemang kring Hammarbys offensiv 2024. Där det handlar om attack eller kontroll. Det där han visade på Bizarre var så jävla frustrerande om vi ska prata allsvenskan fantasy. Jag la ju min kaptens bild på Bizarre och varje gång jag bytte så var han exakt där ute på högerkanten och matade dåliga inlägg. Har du satt på dig din mick nu? Ja, den igång. Ja, bästa. Nej, men frustrerande. Men här ska vi... Alltså vi kan prata lite om Besaras roll då. Om vi tar den i den här matchen att vi skriver rubrik. Besaras roll. Då har vi en mittback här. Kryssen är anfallslaget. Säg att mittback har bollen här. Säg att Besara är här. Och så har vi en försvarsspelare. Ta försvarsspelaren som är där. Han sätter press, apropå det här följa pressen. Han sätter press på den spelaren. Besaras uppgift blir då att följa den spelaren. Den som pressar spelaren. Du vill skugga honom. Ja. Tänk att du vill så fastkedjad i spelaren. Ja. Så ska du följa med honom. Så om Besara är här då. Då blir det att boll spelas ut på yta här. Besara hamnar här med bollen. Ja. Samma exempel som du hade med Oskar Johansson fast på andra kanten. Då. Precis. Mm. Och liksom, och så tar han fram bollen här mot ett... Liksom ett samlat försvar samtidigt som Bayern är lite underbemannade här. Man har en ytter till här. Men liksom... Det är den här ytan du vill ha Besara i. Mm. Varför inte... har de Besara så långt ner? Är det för att ingen annan behärskar Rodri-passningen eller? Ja, alltså, jag tycker att Bayern har... Jag tycker att Tecky har en uppstoppning. Borde inte han kunna hantera det? Jo, men jag vet inte. Kim har ju pratat om att han vill ha... Alltså Besara som sexa. Man ska kunna följa med upp i anfallen. Ja. Och nu, det ska jag säga att nu tar jag ju exempel för en match. Mm. Alltså det är klart det kan ju se annorlunda ut i nästa match. Och nästa match. Och det har ju sett lite annorlunda ut. Men just den här matchen tycker jag det är tydligt att Besara hamnar fel. Han hamnar liksom inte i ytor där han ska vara bäst. Och hur mycket ska tränaren anpassa sig till spelaren? Och hur mycket ska spelaren anpassa sig till tränaren? Besara är ju en spelare som man så här, du ska komma i... de situationer du är bäst i så många gånger som möjligt. Mm. Och hur kan vi hitta dig? Nu blir det snarare att Besara blir den som ska hitta sina medspelare. Och det tycker jag är fel. För han har ändå inlett och gjort en del poäng. Ja, absolut. Så han har inte varit helt kall. Nej. Men jag håller med om att det känns ändå inte som att han är 100% där han ska vara. Nej, men liksom så här, får Bayern med sig pressen upp och får Bayern med sig pressen upp. Och så kan de knäcka sig förbi den och komma till anfall med Besara högre upp. Djukanovic högre upp. En Majed som funkar. Jag tycker inte han har varit jättebra. Men kommer de farandes med de spelarna offensivt, då blir det ju livsfarligt. Ja. Mm. Nej, men just, exakt. Och det är ju mer så här. Besara, du ska inte vara där ute och hämta bollen. Det är du som ska få de bollarna.
Ja, stort tack Fabbe. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Johnny's Barbecue Buddies, såser och goda tillbehör till grillen. Ja, vi är ju sponsrade av Johnny's och deras Barbecue Buddies. Det har ni inte missat och tävlingen har ni förmodligen inte heller missat, men vi ska dra den ännu en gång då, för man kan vinna en fantastisk grillkväll för dig och dina vänner och biljetter till Sveriges största rockfestival. Det är ju Sweden Rock såklart som vi pratar om. Och under den här grillkvällen då som sker hos dig så bjuds det på mat som serveras tillsammans med nyheterna från Johnny's Barbecue Buddies, goda såser och grilltillbehör och en spelning med Nicke Borg för dig och dina vänner. För att tävla då skannar man QR-koden som ligger i bild nu och läser mer där, eller så lyssnar man på rockklassiker klockan 11 och klockan 3 för att spelas ett ljudkollage med tre röster från artister som kommer uppträda på Sweden Rock. Så då ringer man 02041410 och avslöjar vilka de är för din chans att delta i veckans fredagsfinal där segraren kan vara hem, där ultimata uppladdningen och tävlingsperioden det är vardagar mellan den 15 april och den 3 maj. Glasklart är det. Mm. Vi satt ju och käkade deras chips här. De var ju otroliga. Sen har vi ju alla deras såser där ute. Det är bara att vi måste få hit en grill. Ja. Ställ ut dem på gatan här. Jo, men det får ja, vi det ja, ja, vi behöver inte bara en grill, vi behöver en sol också. Ja. För det snöar just nu. Så det är problematiskt. Ja. Jag skickade ju på deras hamburgerdressingsås på min pasta här till lunch. Ja. Funkade, det kanske inte är det de vill åt, men det funkade. Ja. För de är väldigt mångsidiga, de här såserna. Sås. Du kollade på mig lite konstigt. Men jag, nej, jag håller med. Nej, jag håller med. Jag bara nickar och nej, men jag menar när jag käkade, för du satt ju vid lunchbordet också. Ja. Och du hade kunnat trycka i jalapeno-dressingen ja, också. Hade... Ja, men, ja. Jag hör dig där. Sås kan man fan ha på allt. Jag vet. Det är otroligt. Ja, och speciellt Jonis. Vi säger stort tack till Jonis och hans Barbecue Buddies för att ni är med och möjliggör fotbollsmorgon. Helgens höjdare då, det fortsätter med allsvenskt fokus här i fotbollsmorgon. Det tycker jag är rimligt när det spelas så mycket svensk fotboll. Ja. Det är så många högintressanta matcher. Jesper, jag var på mig om att kollar du verkligen nu då på Kalmar mot vilka det nu var? Jag hugger på det. Du kommer inte undan på kvällarna. Exakt. Vad var det här senast? Det var Kalmar Elfsborg va? Ja, det var det ja. Så jag ville ha måndags, tror jag. Jag körde lite punktinsatser. Är du fortfarande kvar framför TV:n? Ja, precis. Kollar du verkligen? Ja, jag är med. Nej, jag kollar väldigt ofta så fort jag får chansen. Ja, det men sen kanske man inte följer alla matcher som Fabbe via Wisecout. Men vad säger vi om den här allsvenska omgången då? Ser mycket fram emot BP Göteborg. Jag tror Göteborg tyvärr kommer åka på en, eller tyvärr för dem, att de kommer åka på en ny förlust. Jag har väldigt problematik i deras anfallsspel. Skapar alldeles lite målchanser. Omvandlar inte det där bollinnehavet till farligheter. Sen är det klart, Häcken-Norrköping. Ett Norrköping som vann mot Elfsborg. Gjorde 4 mål. Nyman i stor form. Och Elfsborgs, ja... De är inte direkt bäst på att försvara sin egna box. Alltså, när man är i stor form, ja. Första målet är ju målvaktstavla, skulle jag säga. Ja. En ganska rejäl tavla. Mm. Och på Baidus skott? Nej, på Totte Nymans skott. Aha. Alltså, Totte är i stor form. Det är ju, jag gillar ju Totte Nymans, så det är kul att se att han är igång. Men det är ju andra målet är ju klass. Nej, ja, eller han behöver inte hoppa. Johan Larsson vet inte vad han gör. Nej. Men det är klart, Allsvenskans bästa högerback enligt många. Inte vill men egentligen vill inte folk längre då. Man hade ju, alltså med tanke på hur Elfsborg såg ut förra året så hade man väl höga förväntningar det här året. Men sanningen är att både backlinjen och anfallet har ju försämrats. Så varför hade man så jävla höga förväntningar? Plus målvakten. Så när man ser på det lite nyktert nu kanske man har facit i hand också, men då tänker man så här, att man ens trodde att de skulle vara lika bra då, eller att de skulle komma igång så tidigt, för att förra året hade de en stabil backlinje. De har förlorat 2 bra mittbackar, förlorat bästa målvakten, förlorat en bra defensiv mittfältare, förlorat typ 3 av sina bästa yttrar. Och så tänkte man bara så här, ja men det här är helt... Men hade man så höga förväntningar på dem då? Nej. Alltså, många typ av dem är topp. Vi alla här typ att de är väl ganska höga. Jo, men man skickar in dem topp 5 för att man hade inte så mycket annat. Och så här, alla lag kände sig kalla typ. Ja. Så här, men jag skickar in Elfsborg som 5 då. Det får bli så. Läge och fingra på ett tränarskifte redan nu va? Varför ska han vänta? Nej, varför? Det är väl vi bara snackade göra om det i fredags. Alltså, eller i fredags så här. Mm. Tänk om du har fått sparken från jobbet så måste du vara kvar de där 2 månaderna. Alltså, om de pratar processer då sitter du och du skiter väl i det. Alltså, så här, varför går inte bara Hiljemark in nu? Eller? Mm. När det ändå ser ut så här. Alltså. Det hade varit en sak om det vore
vi spelar höst-vår, att säsongen snart ska avslutas. Men det finns ju väldigt mycket att spela för. Mm. Och rädda. Det är väl bättre att Hiljemark kliver in nu, som sagt. Ja, det är ju allsvenskan. Om tre omgångar kan de vara tvåa. Men, liksom. Men du nämnde facit i hand där, Sabri. Jag tycker allsvenskan, det tar lång tid innan man känner att man har någon form av facit i hand för att lära känna lagen. Ja, absolut. Alltså, även fem omgångar innan vi satt och pratade i fotbollsmorgon torsdag om Elfsborg Norrköping, då sa vi jättesvår analyserad match, fan ingen aning vad som ska hända. Elfsborg tar redan med 2-0, tappar till 4-2. Ja, men som jag sa, man trodde ju guys skulle förlora 30 matcher efter BP. Ja, exakt. Nu är de nästan det bästa laget i Göteborg idag. Påminner väldigt mycket om BP:s förra säsong, guys. Så här, får en tuff start, men nu när de kommit in i tempot vinner många fotbollsmatcher. Men det är otroligt. Alltså hur ett lag som Kalmar kan ge bort så mycket mål. De ger bort ett till mål här. Mm. Och nu är det inte i straffområdet. Nu är de två mittbackarna. Det är så ofarlig situation. Ja. Om man bjuder på det där friläget. Alltså, jag fattar att man vill följa sin filosofi. Men vart är liksom sinnesnärvaron? Alltså, det måste ju vara lite jävla... Jag kan bli jävligt förbannad när jag ser såna misstag. När de redan har gjort misstag av att... Ja, men de försöker spela lite svårt, men ser de ändå inte där att liksom så här, ha den här kvaliteten för att göra det. Och så bjuder man på det här. Det är, fan, vill man vara ett bottenlag? Jag är ju bättre också än Kalmar i hela matchen, tycker jag. Så. Mm. Kan vi kolla på tabellen kanske? Jag tror att vi brukar ha en... Har vi nämnt varje match utom seriefinalen, va? Malmö AIK, ja. Den kommer vi till. Men som du säger, seriefinalen, det är etta mot tvåan i Malmö som vi kan prata om alldeles strax. Men det är ju en tajt tabell och det händer mycket. Sirius, som man kände efter första matcherna, de kommer ju om vi slåss om SM-guldet. Och nu så är de nere på 7 poäng och det känns lite tajt. Men det är några lag man känner ändå kommer vara... Alltså Västerås, om vi tar 10 neråt, så tror jag Västerås kommer klättra. Göteborg... Kalmar kommer inte klättra. Jo, det tror jag. Nej. Jo, Göteborg kommer. Nej, inte fram till fönstret i alla fall. Och sen vet jag inte hur mycket pengar det finns att förbättra den där truppen. Men det är att inte ha en målskytt, att ha så svårt att skapa chanser. Ja. Det är inget man bara skruvar på under en vecka. De har svårt att skapa. Men vad menar du med klättra? De kommer ju aldrig vara topp 8. Jo, jag kan tänka mig att de är topp 8. Nej. Det är för många lag som är bättre. Ja, de är ju Kroll är avstängd direkt. Det är ett problem för dem, för de är deras bästa spelare. BP är bättre. Ja, alltså jag är klart att jag tycker också BP har varit bättre i inledningen, men jag tycker Blåvitt har varit bättre än Hammarby, jag tycker Blåvitt har varit bättre än Norrköping, jag tycker Blåvitt har jämnt skägg med Mjällby kanske. Nej, jag vet inte om jag håller med. Så det är ju de har fått två utvisningar också. Det är ju så här, vilka ska åka ur? Att stå med ha en pistol mot tinningen och svara vilka åker ur. Ja, alla skriker Halmstad sett till hur de har sett ut då, i den så kallade bedömningsallsvenskan. Men de står ju på 9 poäng. De vinner sina matcher där hemma. Ja. Och de kommer ännu lättare mot de stora lagen. Nu luggar de Bayern. De kommer lugga Gnaget och Djurgården där nere också. Det vet jag. Ja, men igår de är alltid bra i början av säsongen på hemmaplan. Sen går de ifrån det här lite frejdiga fina spelet och blir det här brunkiga Kalmar som kommer kryssa brunkiga Halmstad som kommer kryssa sista 9 av 10 matcherna och var där nere någonstans. Jo, men det nej, Mohammed så, kommer men de ju sälja. Men vi går inte peka ut det som givet att Halmstad trillar ur. Är det väl Värnamo som man tror det här kommer inte räcka till. Men övrigt är det sjukt ovisst. Och det ska det vara för många. Halmstad kommer åka ut. Det har jag sagt, jag tror fortfarande. Jag tycker dock att matchen mot Hammarby är deras bästa insats. Där. Alltså, och det gäller ju att Ney Mohammed fortsätter göra mål och Victor Granat. Att de 22 kvar. 22 kvar för den duon. 25 matcher kvar att spela. Det är, men vi ska inte stanna för länge på Göteborg, men jag hör ändå lite vad Axel säger här. Det är första matchen, det är sån onödig utvisning som de rör på sig. Ja, sen i matchen mot Hansa så missar de straff. Och sen så tar de en utvisning till mot Norrköping. Så det är så här, det är där pratar vi också liksom sinnesnärvaro. Man får inte, ska man ta poäng på hemmaplan, då kan man inte hålla på och missa straffar och ta röda kort. Nej. Där måste de förbättra sig. Med en poäng på hemmaplan första tre. Alltså det gäller ju att de börjar vinna lite matcher där på Gamla Ullevi. Inte bara... Ja, men det var som du var inne på förut. Det måste bli en borg för dem. Ja, men exakt. Lite så som AIK typ håller på att skapa. Ja, precis så. Att det måste hända mer där. Det går inte nu att de vaskar poäng efter poäng. Och nu är de ju här. Nu är de ju här nere i skiten. Västerås kommer ju lyfta. Det ser vi alla.
Jag är ju inte säker på att Göteborg kommer göra det. Nej. För att jag tycker inte att det ser så bra ut och skapar inte tillräckligt mycket lägen än liksom, vad man kan. Men är det, kommer hamna liksom, jag, kommer här. Om jag frågar er då, är det finns inte möjlighet. Bättre läge för Gais att möta Djurgården eller är det ett bättre läge för AIK att möta Malmö? Alltså, det är väl bra läge för båda. Jättebra läge. Sen kommer inte det räcka för AIK då. Malmö kommer vinna den matchen, men det är klart att AIK, det vet vi. Men det är klart att AIK är med en jättebra känsla av att Malmö befinner sig mitt i ett krig. De har ju liksom, de sitter ju och slickar såren nu och har lite krigsvila här i helgen. För sen ska de ge sig ut i strid på onsdag igen. Sen kommer det räcka ändå. Men AIK har en god känsla när de åker ner till Malmö. Det kommer de ha. Sen som du säger, de kommer förlora. Ja. Och det var ju någon AIK som skrev på Twitter så här: nu åker vi till Malmö, så blir vi överkörda och så tar vi Norrköping. Ja, men verkligen, men lite så. Ja, och då kommer det inte vara någon. Annars är man ju arg, för då sitter man så här, vanligtvis när man åker ner till förra året då, när vi åkte ner och torskade mot Malmö, det är så här, helvete, nu är vi liksom 11-12, men nu är vi ju tvåa och då kanske vi är 3-4 och så tar vi oss an Norrköping. Ja. Så det kommer vara glada miner i AIK-leden då. Men god känsla för AIK att åka ner, jättegod känsla för Gais att åka upp till Djurgården, för det är tufft för Djurgården och Malmö att spela den här söndagsmatchen. För fokus är på onsdag, del två i kriget och en buckla på spel. Alltså, jag tror givetvis att Malmö kommer vinna den här matchen. Men det finns någonting i mig som ändå drömmer om drömmer. Men att man kan knipa en pinne i bästa fall. För Henning har ju den här, alltså han har ju en förmåga att låsa. Om man kollar på den matchen mot Djurgården här senast i veckan så... Vem som helst kan ju lyckas med det dock. Vadå? Att låsa Djurgården mot AIK. Nej, jag menar att Djurgården låste Malmö. Att Malmö skapar ju noll chanser. Ja. Jag tror att Henning skulle kunna hitta in något liknande. Sen jag är tror det ju att skillnad det är full rulliga. Jag tror att Malmö kommer rotera kraftigt här på... De gick in med inställning mot Djurgården att ett kryss är bra. Alltså ett poängtapp här är ju inga problem för Malmö. Det har de ju noll problem med. Utan det är fokus på onsdag och vi kommer se en kraftigt roterat upp. Nanasi kommer sitta bänk, helt övertygad om det. Och det är några andra gubbar som kommer kliva åt sidan. Men de vinner. Det vill jag inte. Det vill jag inte att du säger något annat än att de gör. Nej, men herregud, du var ju inte ens född senast de vann en match där nere i stort sett. Och jag har åkt ner till Malmö så många gånger och vet att där förlorar man. Minns du förra året när AIK fick börja med en straff? Ja, jag vet. Ja, just det. Noll jubel från min sida. Jag visste att de förlorar. Men gjorde han mål? Ja, han satte den. Ja, exakt. 1-0 tidigt. Nordfölk roterar ganska tidigt. Ja, men jag tror också att de kommer rotera ganska mycket. Ja. Isak Kistelin är inte helt frisk. Då vill de riska Botheim kanske. Nanasi kommer att spela. Sen har de Oliver Berg förmodligen borta länge nu. Otto Rosengren haltade ju ordentligt efter matchen. Så det blir Taha Ali och Jörgensen. Ja, nej, de har ju brett. Och Hugo Bolin ska nog få lite speltid nu. Kommer in och vara pigg tycker jag mot Djurgården. Ja, spelare. Men jag börjar bli alltså lite orolig. Du pratar om vilka som ska åka ut och det är svårt att se, men jag börjar bli lite orolig för Kalmar alltså. Det är det ser inte tillräckligt bra ut och det finns ingen fart i laget och det är ålderstiget lag, måste väl vara högst snittålder i allsvenskan, Malmö emot kanske, men alltså, jag tycker truppen räcker gott för att liksom inte ligga där. Ja. Jag tycker de ska ligga typ här. Men jag tror att de är för då... Alltså, jag är lite på Axéns sida. Det är för krångligt. Alltså, de har inte risen. De kan inte spela den fotbollen. Nej, men de kan ju inte heller spela rakt. Hur vet du det? De har ju aldrig gjort det. Men de har ingen då får de byta tränare, tror jag. Han kommer inte släppa på den där idén. Men vadå, Trenskov och alltså, Jonathan Ring? Det vi ska veta med de här allsvenska tränarna som sitter och jobbar med de här klubbarna där, lite längre ner. De har ju målsättningar om att ta kliv. Ja. Alltså, de vill ju vidare i sin karriär och de vill visa upp en fotboll i de här mindre klubbarna där de har mindre press som är Värnamo som kan ta dem vidare. Skulle Jensen börja spela rakt nu, då är han out. Då är det ingen som vill ha honom sen. Vad håller du? Men varför inte? Nej, men vad menas med börjar skifta fotboll? Från din idé? Det är ju Jensens idé man vill ha vidare till. Alltså, den fotboll Jensen spelar. Det är ju den man tar in. Men samtidigt, om man byter till en vägvinnande fotboll då, så slutar Kalmar liksom femma. Då, alltså resultat... Det har de ju gjort med den här fotbollen förut. Men vad är vägvinnande? Alltså, tror du att de bara börjar spela rakt? Så Det har jag ingen aning om. Nej. Det säger jag inte. Men jag säger bara att det som är nu, det tror, då kommer de åka. Jag tror det tror jag inte de kan hantera.
Men det är ju en liten problematik med vissa tränare. Att det är så här, eller problematik, det är väl därför de har tagit sig dit. De har en tydlig idé, filosofi. Den ska vi jobba vidare på. Den frångår vi aldrig. Och det, där tror jag Jensen står. Han kommer inte börja. Tror du det? Nej. Men farten saknas ju även för att spela så här. Alltså, bara för, om de får in fart. Det är inte att de behöver spela rakt. Men det är för långsamma spelare för även spelare här jävla possession som de vill spela. Det tar för mycket kladd, tar för lång tid, dåliga beslut. Alltså, men det handlar ju någonstans om det ska rulla där bakifrån, som har ju blivit det folk har diskuterat, att när du väl kommer förbi den ytan, då ska du gå fort framåt. Mm. Det är det som är själva grejen, att du vill locka upp motståndarspelare för att spela förbi och sen ta ny fart. Mm. Men där blir det ju för, och det jag tycker, oavsett om Kalmar liksom spelar på det här sättet eller måste spela på det sättet, så är de i behov av mer fart i laget. För när det är bara Tjänskov som är snabb. Skrabb, ja. Ring, nja. Men kolla på Arsenal och City då. Det är ju en annan sport. Men när de trillar förbi pressen, ja, alltså hur fort det går, ja. Det är ju löjligt, och då kommer de ju med numerärt övertag och möter ett lag som Chelsea, då är det ju. Men så, du såg Phil Fodens andra mål, 3-0-målet, när Brighton skulle rulla. Ja. Alltså jag blir också så här, vad är det där för någonting? Mm. Alltså de kan, det är klart att de kommer inte kunna göra det mot City. Det är klart att City kommer ny på den där bollen. Mm. Ja, men så de här, alltså den här extrem principfasta tränarna. Jag fattar att man är det. Man kan inte frångå det, men det blir provocerande. Men det är det som är så jävla farligt nu i några år. För nu ska ju alla vara sådär. Och vad händer om 2 år när pendeln har svängt tillbaka? Alltså, man ser ju så många som så här ska spela bakifrån till varje pris. Ja, det är just det här, till varje pris som är problematiskt. Och vet inte varför man gör inte det. Till vet ju varför Pep alltid hyllade Serbi. För att han är ju hans favoritmotståndare. För han vet ju precis vad han ska göra. Alltså, det är bara, gör vi de här grejerna, då slaktar vi. Ja, men varför måste det vara 100? För kan det inte vara 75%? Nej, det här läget funkade det. Ja. Nej, men nu ser det lite för farligt ut. Ja. Jag skickar skit. För det gör ju att du ställer motståndarlaget blir osäkra i hur de ska agera. Ja. Nu vet de ju vad Brighton gör. Däremot så måste man ändå, Axén har ju varit extrem i det här såklart. Men hur hade Axén reagerat om man slog en längre boll mot mittplan, med en andra boll mot motståndare att ta bollen, kontra in den? Skulle han reagera lika kraftigt då? Nej. Det går inte riktigt jämfört. Nej, men Sabri, vad skulle du säga? Nej, men det är inte lika påtagligt. Nej, men kolla på City, har inga problem med att slå den långa bollen. Alltså Ederson skickar ju på den ibland. Få upp pressen och nu går vi högt. Det var ju återigen jävligt häftigt där Kyle Walker, som inte är någon den extremt offensiva ytterbacken. Mm. Han smyger upp i en yta. Det skickas en lång och de får det här liksom omställningen med hela numerärt över. Hela diskussionen har ju blivit skev, för att nu har det blivit verkligen att det är antingen eller. Ja. Så är det ju inte. Nej. Ja, man är ju trött på det här Serbi fotboll surret. Men jag tycker den här poängen som du hade med de allsvenska tränarna, det gäller ju Serbi också. Ja. Om han skulle börja spela Sean Dyche fotboll här för att ta lite poäng med Brighton, då är det ju samma sak, för han vill inte träna Brighton. Han vill ju träna ett större lag, och då måste han ju stå fast vid sin. Ja, men sen också återigen kolla Brightons tabellposition, den är ju fantastisk. Alltså, ja, nu börjar folk slå ner på Brighton. Problemet är att när de är dåliga, så det rasar ju. Men det gör det för den typen av klubbar också. Men jag kan garantera att Klopp, han var likadan, du vet, när han hade Mainz. Alltså, han körde säkert på den här filosofin och sin jävla gegenpress. De ligger 11 i Premier League. De ligger barn bakom Bournemouth. Jag tycker liksom truppmässigt, nej, har de så jävla dålig trupp. Jag håller verkligen inte med om det. Men har du sett skadeläget? Ja, den är inte kanonsäsong. Men de är första året med Europa League. Jag tycker ändå att de kan kvittera ut ett godkänt team. Man har ju högre skador på bra spelare. Ja, men jag tycker att den fotbollen har blivit den nya Backahem. Att det är det som krävs för att du ska hota de stora och bli konkurrenskraftiga. Det är det Serbi har implementerat i Brighton. Lite som Värnamo gjorde i Allsvenskan. Att du vill provocera motståndaren med bollen. Mm. Det funkar inte idag. För fotbollen är inne i en offensiv trend nu. Har varit i några år att det funkar inte det här med att backa hem längre. För motståndarna och topplagen är för skickliga. Mm. Över tid så kommer du inte få resultat av det. Utan det är snarare det Serbi har gjort i Brighton. Det är det som liksom har varit nyat här. Mm. För uppstickare att kunna nå bra resultat över tid. Men Fabian. Ja. Vi ska summera april månad. De första 5 matcherna i Allsvenskan. Och du har plockat fram månadens lag. Ja, det är ju maj snart. Och det är dags. Så det här ska vi ju fortsätta med. Mm. Det här ska vi göra varje månad. Och det är ju sista fotbollsmorgon lördag i april, ska sägas. Ja, exakt. Och det är väldigt kul.
uppgift. Och många spelare som imponerat mycket på mig. Många som är givna. Andra positioner var lite svårare att ta ut. Men jag tänker att vi ska börja med försvarare och målvakt. Vi börjar med försvarare och målvakt. Nej, vad står det? Det står Dovin. Varför står det Stig Larsen? Det kan inte jag svara på. Ja, det är fel. Förlåt, då är det jag som har glömt andra. Mm. Det ska vara Simon Gefert. Faktiskt, som jag tycker kanske har varit en av seriens absolut bästa fotbollsspelare. Han är det. Vilken nivå han håller. Varje match. Nej, men alltså, titta på hans aktioner. Han tar bort fan. Kolla Malmö. Kolla hur mycket han ligger bakom i anfallet. Det är bra, men han inte han ser. Han behöver inte ta i sig skiter på dig. Du behöver inte ta i sig skiter på dig. Verkligen inte. Hade de varit till, hade de haft några... Okej, okay, vad är han då? En av topp fem, eller? Han ska ha 6 assist här långt. Men då får du ta de 5 bästa allsvenska spelarna då. Vad sa du? Är han topp 5 i allsvenskan? Absolut. Baserat på de första 5 matcherna. Jag hittar 5 spelare i Malmö. Lyssna. Som är bättre. Ja, men... Det är så jävla enkelt också. Och bara, år är det enkelt. Ja, jo, men jag tycker men ut efter förutsättningar, nykomling, så har han varit en av seriens bästa spelare. Ja, men du ska inte krydda när du ska få fram en poäng. Kryddar ingenting. Jo, men inte var ju också världens bästa lag. De är världens bästa lag. Nej, den här säsongen okay, men bra backlinje. Ja, Gefert, vi får ändra efterhand. Det är mitt fel. Jag ska ju Stig Larsson först. Jag vet inte varför, för jag tycker Gefert är given. Varför jag tog Stig Larsson först och inte Gefert är för Gefert kanske spelar mer wingback. Men jag tänkte, jag skiter i det. Jag vill in de bästa spelarna under de första 5 gångerna. Simon Gefert, högerback. Sotte, Papagenopoulos i AIK, Derek Cornelius, sen har vi Christensen i BP, Dovin i mål. Dovin seriens bästa målvakt. Jag tycker att Kristoffer Nordfeldt ska leta sig in faktiskt på en målvaktsposition. Knappast är ju objektiv här, men jag tycker att han har varit riktigt bra inledningsvis. Sen kan man ju välja Papagiannopoulos eller Tidman Hansen, men jag tycker att det är dags för Papagiannopoulos att få upprättelse. Ja. För han har fått en del skit genom åren. Mm. Han har blandat och gett, men han har varit ojämn i sina prestationer. Mm. Det har varit Papagiannopoulos problem skulle jag säga. Men nu har han en konstant väldigt hög nivå, vilket är jättekul att se. Och jag tror att det är en stor anledning är att han har hittat en ny mittbackskollega. Milosevic har ju hållit en väldigt hög höjd i AIK genom åren, men sen skadorna har kommit så har det varit väldigt svajigt. Och då tror jag att Papagiannopoulos trivs bättre nu med Tidman Hansen. Och jag tror att Sotto måste, det finns många bra derbyspelare i AIK, men Sotto måste vara fan topp 3 någonsin. Ja. Alltså att prestera i derbyn. Ja. Helvete vad bra han är i derbyn. Alltså han vinner varenda närkamp hela tiden. Mm. Men sen så är det så här, Malmö, de har hållit 4 av 5 0 och släppt 1-1 mål. Det var i premiären. Du kan ta in på den där också. In, hela laget. Jag förstår att det blir jättetråkigt. men du kan ju lägga ner programmet. Det är det jag menar. Och sen tycker vi inte göra det då. Sen tycker det rimligt, men jag vill bara säga det Johan Dahlin också. Eftersom. Nej, men om vi tar då. Vi ska inte fortsätta på Gefertspåret. Men att gå in där på Eleda-stadion och en av de bästa på plan i Västerås som gör en väldigt bra match på Malmö, det imponerar. Han var superbra mot Malmö. Christensen spelar ju inte väldigt mycket vänsterback i BP. Alltså det är ju en vänsterrytter. Men han är ju en back i grunden som de använder väldigt högt. Jag som spelar fantasy har ju den där killen i mitt lag för att han spelar vänsterrytter och inte vänsterback. Så lite fusk att du lägger han ju, som en vänsterback. Men han spelar inte där i BP alla. Ja, men de spelar ju olika formationer. De är inte så systembundna. Nej, jag fattar. Jag vill bara... En liten poäng där. Att han är inte den här gnuggande vänsterbacken. Alltså, det är ingen tydlig vänsterback. Absolut. Ingen tydlig vänsterback. Mm, nej, men jag tycker det är bra hittills. Ja, okej. Okay. Vi kör 4-3. Mittfältet. Då har vi Gustafsson, Fritsson och Jalkoje. Mm, bra. Gustafsson är spikad. Ja, jäklar vad bra han har varit. En av faktiskt. Få i häcken, måste man säga. Inos tycker jag växte upp till Lajoni. Men jag tycker Gustafsson har varit en av seriens bästa spelare. Så här, och ersatt brorsan på ett föredömligt vis. Fritsson. Bra, han är riktigt bra. Ja, han är ju mål varenda match. Ja, han gör ju till och med assist när han blir skjuten på ryggen. Så, smart spelare. Ja, verkligen. Jäkla bra gillar den spelartypen. Verkligen, jag med. Jag gillar honom. Mm. Och Jalkoje, det är klart det saknas
kanske lite därför att han ska bli vara en av seriens bästa spelare redan nu. Men just mellan straffområdena och hans löpkapacitet och... Jag är bara imponerad av honom. Jag gillar honom. Jag gillar lite det här. En av månadens bästa mittfältare. Vad har du för motbud? Alltså nu vill jag se från trean. Då kan jag komma med motbud. Okay, men du är inga innermittfältare som du känner skulle du vilja sluta om här? Nej, men det beror på om han har Ananas ute till vänster här eller om man skulle använda honom där på mitten då istället. Vi får se. Vi får ju se vad han har valt här. Ja, vi får se. Och vi har där uppe då. Ananasi, Kistelin och Lajoni. Kistelin är så given. Jag var nära att ta Kalle Karlsson som tränare. Har du valt tränare också? Ja, månadens tränare Henrik Rydström också ska läggas till här då. Men ja, här har vi laget då. Anmärkningar. Ingenting från Jesper eller? Det var, Modesto har ju varit bättre än Lajoni, men i övrigt är det väl... Ska han spela på den positionen? Va? Vart spelar han då i AIK tycker du? Det är väl högerytter? Nej, men jag tycker det är bra. Också, ja, Lajoni är bra också. Nej, men jag tycker det är en bra elva. Jag tycker att Jalko är... Jag tycker han ska vara där. Jag tycker han är sensationellt bra. Sensationellt? Ja, jag tycker alltså sett i ålder och att jag inte hade så bra koll på honom. Jag såg ju honom i kuppen. Mm. Men jag tycker att det där är ju en kille som ska gå riktigt långt. Alltså. Det är Blåvitts bästa spelare. Ja, det är inget. Sen måste han lite få ordning på... Det är ingen spelare som kanske kommer göra flest poäng. Att slå den avgörande passningen. Där har han ju en bit kvar. Så, men just det här mellan straffområdena och förmågan att... Ja, du kan spela 4-4-2 och slänga in Botheim också. Ja, absolut. Absolut. Det går ju också. Det är ju många Malmö-spelare som kan ta plats i det här laget givetvis. Men det hade blivit lite tråkigt. Ja, ja. Det var ingen från ditt lag Djurgården som du funderade på att kasta in i mixen? Danielsson är väl alltid... Samuel Dahl har ju varit bra. Men Danielsson tappar ju markeringen på Cornelius där. Så det är klart det blir minus. Då får man inte vara med i... Alltså, han förlorade duellen. Och det är ju inte bra heller, såklart. Bara markering gjorde han inte, förlåt. Sen tycker jag att han gör ett misstag mot AIK på andra målet. Som är kostsamt. Ja. Det gör han. Jag stöter det, ja. Nej, när han sätter in bollen. Jaha, okej. Okay. Men man ska komma ihåg, det här är månadens bästa spelare. Det är ju inte de som egentligen är bäst i allt. Nej. Det blir kul att se var vi hamnar här. Vilka som har varit med mest. Precis, och för nytillkomna tittare så är det alltså Simon Gefert som ska in istället. För att poängtera om inte det var klart. Och om ni missade det, så är han allsvenskans bästa spelare, Simon Gefert. Ja, första månaden så håller jag honom kanske. Då är det roligt. Vänta, jag vill bara säga det. Och inte Europas bästa lag. Då får jag säga det. När du tar ut månadens elva, då tar du också ut månadens absolut bästa spelare. Och första månaden går inte Simon Gefert. Ja. Okej. Okay. Lag 14 i serien. Vad sa du? Nej, men Ananas. 15 månader spelare är ju Ananas. Ja, kanske. Tycker jag. Eller Cornelius. Men, alltså, han bestämde. Jag är ju med i juryn nu. I och ta ut. Den som kommer varje månad. Är det så? Ja. Det är mycket. Ja. När du skickar fram. Kommer alltid vara en röst på någon konstig spelare. Då vet man. Han är sådär som hittar med Messi på Ballon d'Or. Ja, exakt. Men har Patrik Åslund-hypen dött lite nu? Nej, jättebra. Har han var nära också... Faktiskt, där kanske man hade velat ha lite mer. Västerås möter Djurgården snart, kommer han spela? Ja, han kommer spela. Tror du det? Alltså han får ju spela. Ja, precis, jag tror du spelar. Det var det jag trodde du... Men ja. Tar ut honom. Men, det vore ju larvigt. Om han inte skulle spela, eller vad? Jo, för att han ska spela. Avgör och skjuter Djurgården bort från Europa. Om det hade varit innan derbyt och Malmö, då hade du haft Lukas Bergvall med. Han började ju... mot Blåvitt med poäng och varit väldigt involverad och sen så har han ju toppat lite. Jag vet inte. Nej. Alltså Djurgården hackar ju som lag, det är ju inte och nej, jag tror inte det faktiskt. Nej. Bra. Tack för att du gjorde det här för oss. Ja, ser vi mycket fram emot nästa månad. Ja, vilka som har varit bäst i maj. Ja. Intressant. Det blir jättebra. Ja, du gillar inte det här. Du tyckte det var så bra, eller? Jo, jag sa ju precis att du tyckte det var jättebra. Och jag tackade dig allting. Jag förstår inte vad du syftar på. Men vi tar en kort paus och sen är det dags för stryktipset. Picks-knappen är den här knappen. Just push here. Och vem som helst ska vinna på stryktipset. Push here. Och då börjar vi med att titta på förra veckans kupong som vi alltid gör.
Och 17 stycken var det 13 rätt, en utdelning på 375 424 kronor. Och här har vi då kupongen. Är det någon match som du tittar på här, Jesper? Att Cardiff går och vinner var ju inte enligt plan. Där hade vi ju spikat Southampton. Men det är ju så det kan bli i Championship, känner jag. Jag hade ju, jag gjorde lite justeringar under lördagen. Så som jag ofta gör när jag har mina krokar ute. Jag agerade ju såklart på att Wolves hade sånt skadelande. Ja. Mm. Jag satte spik tvåan där. Bra. Sen flyttade jag ner ett kryss till Malmö-Västerås. Lyssnade lite på Fabbe där. Och den levde ju länge. Det var ju offside också. Just det. Så att det hade ju kunnat bli kryss där. Och då hade ju varit ute och delningen. Oj vad det hade skruvats upp. Men nej, det är klart man är besviken. Det är... nej. Det var inte, jag är inte nöjd. Malmö och Anders fel. Ja, det hade varit storkoban. Ja, alltså för vi, om vi då tittar på utmaningen, så är det ju så att jag la ju våran lapp förra veckan och röstade då 10 rätt, Fabbe. Första gången jag får bidra lite. Det är inte mycket pengar som vi vann, men tillräckligt för att gå om i totalen igen. Så nu leder vi igen, Fabbe. Ja. Nej, det känns bra, men tänk om vi hade fått in krysset. Tänk om vi hade fått in krysset på Västerås. Ja, för det hade vi också med. Då hade vi runt flera miljoner, tror jag. Miljarder. Ja. Nej, men det är klart att det är irriterande. Nu är det inte många veckor kvar här, så nu behöver vi... Men jag känner ju att en träff till sen är jag avgjort. Sabri är redan avhängd, det står mellan oss två. Nu gäller det att bara ha fingertopparna här sista veckorna. Och veckans kupong känns väldigt bra. Vad säger du, Sabri? Nej, jag gillar den här andetag. Dock kan jag säga att jag hittat... Det är sjukt för att jag åker ut på alla halvgarderingar. Jag spikar ju Burnley och sådana lag. Och spikar till slut City. Ja. Alltså, jag ryker på de här jävla Championship-halvgarderingarna. Mm. Det är ju helt värdelöst. Men vi måste steppa upp helt enkelt. Förbi Hoffman måste vi ju komma. Jag bara, det är så kul att det är 2-0 här. Det är så sorgligt. Nötterna får sitta ihop och försöka lösa det tillsammans. Ja, men nu leder ni. Nu leder vi faktiskt. 20 spänn typ, 23. Men Oskar Block från Redisering.se, 448 kronor i vinst, 10 rätt. Så han har gett sig in i leken här. Han är snart om det, Sabri. Ja. Målsättningen är att vi vinner, men att han har gått om oss i antal rätt. Det är ju i drömscenariet. Ja, det är verkligen så. Ja, men jag får beledning just nu. Men det är tajt i toppen. Det skiljer inte många kronor. Dags att titta till den här helgens kupong då. Och här ser vi att vi har öst på med ettorna här i början, Fabbe. Men adderat några tvåor också. Ja, precis. Jag är lite inne på att få med tvåan på Chelsea. Det finns ju någonting där fortfarande. Det kanske inte är mycket, men de har ju en höjd som få andra lag i Premier League har. Så jag är lite inne där om vi ska ta bort ett tecken någon annanstans. Okay. Sen har jag blivit väldigt svag för hårdrocksnäven. Den kör ju mycket bra. Det är roligare för... Chelsea har ju bra facit mot just Villa också. De mötte ju dem i FA-cupen och slog ut dem och tror faktiskt att de hade ett bra resultat på hemmaplan i det här mötet tidigare i år också. Okej. Men det är klart att Villa är favoriter, men det är kul att få med tvåan där. Sen är det ju, ska vi absolut helgardera United. Burnley har ju verkligen steppat upp och nu börjat få med lite resultat också. Tror att den blir farlig. Sen tycker jag att X2 är fin. Everton blåste ut fullständigt här mot Liverpool. Nu kommer baksmällan. Här har vi bra läge på Brentford, känner jag. Okej, okay. Det var ju så Myggan resonerade också. Han spikade ju tvåan, pratade med honom i torsdags. Jag vet inte om jag... Everton såg starka ut mot Liverpool. Jo, men det är ju klassiskt derby. Du vet ju hur det ser ut när man blåser ut i ett derby och kommer några dagar senare. Följer upp det med 2-0 hemma mot Värnamo. Men svaga. Nej, men jag tror faktiskt att Brentford kan straffa här. De har fått in en fin offensiv här nu med både Wissa och Mbeumo. Och Tony troligtvis tillbaka i den här matchen. Och match nummer 6 då, Wolves-Luton. Vi spikar Wolves, det gör även Jesper. Men Sabri helgarderar. Wow, alltså Wolves har ju loggat ut totalt. Absolut ingenting att spela för. Och då vet man aldrig vad som kan hända mot ett desperat lag som behöver poäng. Så
generellt, som man vet när man har spelat stryktipset lite längre än vad ni grabbar har gjort, så vet man att lag som har loggat ut. Ja. Du har ju aldrig haft 13 rätt. Jag gör ju lite större kuponger än 52. Men skitsamma. Okej, säg mig vilken inställning Wolf ska komma till den här matchen. Du vet ju liksom inte. Du vet ju inte vad du ska få. Du vet ju vad du kommer få från Luton i alla fall. De kommer i alla fall göra allt de kan för att knipa en poäng. Och då tycker jag liksom att tvåan, kul att ha med. Jag kanske inte behövde kasta en hel gardering på den, men jag gör av procentens skull. Jag känner lite samma i Blackburn Coventry. Baksmällan därifrån när de åkte ut på straffar, de är helt, alltså de är dränerade. Så det är ju kul att spika Blackburn, tycker jag. Där du också, där har ju ni helgarderat liksom. Ja, vi skiljer oss ganska mycket, vilket är ju kul. Ja, precis, du skickade den här till mig igår och fick jag ta ställning. Och då la jag till lite tecken här uppe framförallt, för att jag tyckte det var lite... Men hade du spikat Crystal Palace? Har du ändrat alltså? Ja, du skickade det. Ja, just det. Och så gav jag mina synpunkter. Och då ändrade ju du lite. Ja, jag vill göra lite fler ändringar. Ja, det är ju fint. Det är ju din lördag. Så att det är upp till dig. Men jag gav ju bara min syn på det hela. Jag skulle eventuellt kunna ta bort tvåan från Chelsea. Nu när jag känner av dem. Det här betyder mer för Aston Villa. Jag tror att de på hemmaplan kommer att ta Chelsea faktiskt. Det är min spontana känsla. Det är inte typ 0-3? Eller, I kuppen, ja. Mellan. Villa och Chelsea. Ja, jo. Det var slakt då. Men känslan är väl att Chelsea... Helt. Ja. Enzo Fernandez bort också. Ja. Det är där, och tuff backlinje. De har lite skador där också. Villa, alltså mer nu ska Villa bara ta den där fjärdeplatsen. Den är hemma. Jag tycker det var en spiker rimlig. Däremot så känns det inte som att man har sagt det om Chelsea några gånger den här säsongen, att nu är det över. Nu har de loggat ut. Och sen går de och vinner någon match. Och de har ju att spela för. Att Europaspel. Gör den här, det är för att vi förväntar oss en böljande match. En öppen. Och då vet vi. Om det inte är Nicolas Jackson som får bollen, så blir det mål. Men Cole Palmer till exempel inte med. Men det är han, tror jag. Du kanske möter bort två. Men ska du ju alltså vilja möta Olympiakos på torsdag i semifinal i Conference League. Tankarna kanske ligger där. Man kan kasta in bara lite kul när vi pratar om Chelsea, som kallade preppat att Sky Sports tog fram en Premier League-tabell då, utan Palmers assist och mål. Otroligt. Då hade det sett ut så här då, om man bara tar bort alla poäng som Cole Palmer har legat bakom. Och då tar man bort alla poäng som alltså spelarna i, de bästa poängspelarna i andra lagen är också. Nej. Men då, alltså det blir... Jo, jag fattar väl också. Det är ett märkligt scenario här, men det är bara för att visa att han har varit ganska viktig för dem den här sången. Förlåt, det var dumt. Alltså, de måste försöka göra någon form av content på Chelsea, och man hittar ju inget bättre än det här. Så enkelt är det ju. Men tillbaka till stryktipset då, och Jesper, du är ju vår reducerare. Ja, ni har inte riktigt fått det förtroendet ännu. Jag är... Sabri har fått testa. Gjort det bra. Jag är högt aktad borta hos reduceringsteamet. Block sa, varför ska jag vara med? Va? Låt Hoffman sköta surret. Så växer vi tillsammans. Så att, nej, nu är vi igång igen. Och jag gillar din Luton-spaning. Och den finns ju med här på min reducerade rad. För det jag gillar då, det är ju att man får mer tecken för en mindre peng. Ganska enkelt sammanfattat. Vi har två olika färger för att göra det lätt för Fabbe och alla som inte riktigt hänger med här. Den gula pengen, det är ju tre ganska tydliga favoriter. Och där måste två sitta. Är ni med? Ja. Två favoriter. Och det är ju Manchester United, det är Newcastle och det är Wolverhampton. Men alla får inte sitta. Alla får inte sitta. Nej. Två måste sitta. Ja. Och det blir ju bra för utdelning. Visst är den bra? Ja, för du får Luton tvåan där. Och så vinner United och Newcastle. Mm. Så att du har det med att... Ja. Två måste sitta. Ja. Och jag tror absolut att en av de här favoriterna kommer att inte greja det. Sen då, så har vi tre semifavoriter. Och det är ju Aston Villa. Det är Fulham. Och det är... Ipswich. Alltså, Ipswich går ju för gå upp, det blir svårt med Leeds där uppe, men de har fortfarande möjligheten. Och där måste en av tre sitta. Det är ganska snällt. Det är inte ett jättehögt krav. Mm. En av tre måste sitta. Och det tror jag att vi löser. Alla tre får sitta, men minst en av dem får sitta. Och då får vi lite fler tecken i den här
Men en väldigt offensiv kupong. Ja, men här har ni med. Ja, det ser man ju. Utdelningsprognoser i kronor. Satan vad det är viktigt i höger. Ja. Jo, man har ju tagit bort fyra favoriter. Och nu går vi för att kunna plocka hem en Porsche. Det är ju översäkert. Eller hur? Vi nöjer oss inte med en Skoda här, utan det är en Porsche som ska in. Och alltid kryss i match nummer 13. Och vet ni, jag har fog för det uttalandet. Watford tror jag har 5 raka kryss. Okej. Okay. Att den matchen mot Sunderland slutar kryss, det tar jag för givet. Ja, det är kaxigt. Ganska trevligt ändå att få de här möjligheterna. Det blir ju roligare att kliva in i en omgång när man får så många tecken för en mindre peng. 4608 rader oreducerat. Ja. Reduceras ner till 1344. Du behöver bara betala 1344 kronor för 4608. Ja, man ser ju hur håret reser sig hemma hos Blockis nu. Ja. Nej, land. Eller så blir han orolig. Ja. Blir jag av med jobbet nu? Ja. Kanske. Mycket möjligt. Det är inte otänkbart. Nej. Ja, det här är alltså via reducering.se. En jättefin tjänst och smart verktyg som man kan använda sig av när man spelar Stryktipset. Och jag har spelstopp 15.59. Andelsspelen hittar ni via dobb.1/stryktipset och Stryktipset är en produkt från Svenska Spel. Sport och Casino AB, åldersgränsen är 18 år och om man upplever problem med sitt spelande då finns ju stödlinjen.se. Nu tar vi ytterligare en paus och sen så ska vi prata med Viaplays Anders Bjur. Picks-knappen är den här knappen. Just push here. Om vem som helst ska vinna på Stryktipset. Push here. Alldeles strax har vi Anders Bjur med oss och innan dess då så kan vi väl börja prata lite Premier League. Det var ju Midweek i Allsvenskan, men det var ju Midweek i Premier League också. Fabio, jag vet att du älskar Midweek. Älskar Midweek. Ja. Vilka matcher? Lät som det var ett reklaminslag typ. Ja, exakt. Vi är sponsrade av Midweek. Alltså noll Premier League, så jag kommer sitta tyst nu och vila. Okay. Nej, jag sov fast lite, men det är inte jättemycket. Så ni får ta den här. Det är många som är med i fotbollsprogram brukar vila under tiden. Ja. En slang. Favoritar. Får fråga, vill du gästa oss i den här podden? Precis. Absolut. Har du någon vilopaus där i mitten så kan jag gärna ta den. Okej, men Jesper då, jag misstänker att du har kollat på Premier League. Jag har kollat på Premier League, ja, det har jag sett mycket av. Tisdag, Arsenal-Chelsea 5-0. Ja, stora siffror. Tycker att det var, framförallt i andra halvlek, så var det ganska stor klassskillnad. Det är lite... Alltså Arsenal är ju bättre i första också, men då hotar de ju ändå Chelsea på sina omställningar och det osar katt några gånger in i Arsenals straffområde. Men sen så växlar de upp och jag tycker att när man... Det går ju att få sådana sjuka ytor mot Chelsea ibland och jag tycker jag förstår mig aldrig på den där backlinjen heller. Den är inte... Den håller ju knappt Premier League-klass alltså. Det säger ju en del att Petrovic är typ Chelseas bästa spelare i den här matchen. Är det bättre än Cornelius och Johnson? Nej. Nej, skicka in de två. Absolut, en Badrashil och Disasi. Det säger jag. Att det är min preparat. Det är ju en Premier League. Ja, nej, och Cornelius menar, kan vi nog ha där. Ja, ganska. Vichershi hade ju inte platsat i Brentford heller. Nej, liksom. Nej. Så att, nej, jag tycker att Arsenal... Och en maktdemonstration och lite, om man får slå sig för bröstet, så tror jag... Alltså, om vi jämför Liverpool och Arsenal så har ju Arsenal en mycket högre lägsta nivå. Det finns ju en helt annan trygghet i grundidén. Mm. Liverpool bygger ju mycket på intensitet, energi, och när det är borta, då finns det inget att ta fram. Arsenal vet ju vad de ska göra. Sen har de hade en liten svacka julast, de hade kanske en liten svacka förra veckan, men nu är de ju tillbaka och redo att gå upp mot City här inför sista omgångarna. Ja. Nej, det är choklaget. Vilka? Arsenal. Ja, det är inte över än. För Liverpool är det. Du vet vad choke betyder, va? Ja. Betyder ju att du kan vara bra i 30 av 32 matcher och så chokar du sista två. Det är en choke. Alltså, ja, vi får se hur långt det räcker, men det är ju två lagsrace i alla fall. Ett lag är borta. Ja. Det slår vi fast efter midweeken. För att du kan ju glömma att Liverpool fixar det här. Sämre målskillnad och två lag att ta sig förbi med två matcher kvar. Och helt underbart också. Att det står mellan de här lagen. Ja, det tycker inte jag. Det hade varit kul att ha med Liverpool längre. Sen tycker jag att det är bra av Liverpool att vara där de är ändå. Att jag trodde inte de skulle slåss om en titel i år. Men de är med i 34 omgångar. Men nu blir det en tredje plats. Ja. Knappt.
Men, ja, men det, alltså, nej, men du kan ju inte tappa åt nej, sista fyra. Då kan vi snacka show. Ska ju mötas. Då ska ju mötas Villa och Liverpool i området. Jo, ja, inte lika mycket som du har, men jag sett vi ligger under och sätter in tre backar och en defensiv mittfältare. Han har ju tappat det helt, Klopp. Han kan ju ta Jimmy Tillin i handen och så kan han gå och sätta sig på Gran Canaria och dricka en Long Island Ice Tea. För exakt så där ska han se ut med kepsen nere. Det är exakt det som Jesper är inne på, att det är så här. När tanken är slut, då finns det inte mycket att ta ifrån. Och speciellt, för så här, Arsenal pendlar också. Saka, sista tiden, producerar inte lika mycket poäng. Men då gör kollektivet det. Och Salah producerar inga poäng nu för Liverpool. Men då steppar ingen annan fram. Förut har Mané gjort det. Jota har gjort det. Firmino gjorde det. Nu finns det ingen annan som gör det. Och man bara ser hur bränslet är slut. Och när det är slut, då finns det finns inte så jävla mycket att ta ifrån. Och då kommer de här försvarsmisstagen där liksom Trent, jag vet inte vad han gör på den där hörnan. Alltså han ser ut som Trent igen, liksom, att han skiter i det där försvarsspelet. Och att man möter ett Everton, så vad har de? Jo, de har ju energi. De är ju inga bättre fotbollsspelare. I slutet av dagen så faller det ju på det. Och det är återigen, vi har pratat om Nunez hela säsongen, men alltså, han är ju en avgörande faktor till varför man inte är med och slåss hela vägen. För att han gör inga mål på lägen som absolut ska vara mål. Men påverkar det här slutet av den här säsongen din relation till Jürgen Klopp? Nej, det, alltså jag sa det i Big Six. Den där ifrågasatte lite var det här att han gick ut så tidigt till spelarna. Alltså jag ifrågasatte om det var ett klokt beslut i december, januari att meddela spelarna att han skulle sluta. Och att han sen gick ut och gjorde det publikt också. Det är bara det jag känner. Så här, var det verkligen så klokt? För där och då så kände man så här, nu jävlar, nu ska vi njuta av Klopp sista tid. De här spelarna kommer ge 110% för Klopp och... Men samtidigt så här, nu landar man lite i så här, många av de här spelarna skrev på för Liverpool för Klopps skull. Många av de här spelarna är i Liverpool på grund av Klopp. De kanske börjar tänka, vad är min framtid? Vad är min framtid i den här klubben? Vad är min framtid som karriär? Och sen får man den här extra pressen på axlarna att, hej, vi älskar Klopp. Vi kan inte förstöra hans, det här ska bli ett sagoslut. Och när de då kommer in i de här skadorna och Klopp... Jag vet inte, han hamnar i någon jävla cirkel som där han tar dåliga taktiska beslut. Han spelar spelare som absolut inte är i form. Det är inte likt han. Alltså, det är mer likt att han är så här, du var inte bra i paus. Jag plockar av dig. Jag sätter in någon annan med energi för att det är det vi behöver. Men här, det är mycket som inte stämmer. Och jag hör vad du säger. Jag vill inte ändra. Men det lät bara på dig som att du var så här. Jag tycker att du kapsenerar att han är kass nu. Det är väl besvikelsen i att när han gick ut med beskedet så fanns det ju alla möjligheter att göra något helt makalöst. Att man var kvar i alla fyra tävlingar. Och nu ser man ju ut att bara vinna ligacupen. Vilket ju är en titel man egentligen inte bryr sig särskilt mycket om. Så att det blir ju en... Alltså med den här en tråkig sorti med både Salah och Klopp. Men som helhet så kommer ju båda lämna som två legender. Men är det verkligen så att det bara är så att tanken är slut? För jag tycker det är många matcher som man sett Liverpool. Jo, men så här, ja, det är en lätt analys. För att många matcher som jag tycker att de har fått ett mycket bättre resultat än vad de kanske har förtjänat. De har varit mycket effektivare än vad de har förtjänat. Absolut. Nu känns det som att de missar ganska mycket lägen. Nej, men det blir bara allt blir så mycket mer frustrerande för att det är de avslutande omgångarna och då är det lätt att säga att Men det såg ju väldigt bra ut i höstas. Då var ju faktiskt Liverpool riktigt bra spelmässigt och man gjorde sig förtjänt av alla de här upphämtningarna man stod för, tycker jag. På slutet, ja, men då har man inte ens fått mer resultaten. Dessförinnan tycker jag även att det var väldigt många matcher där Liverpool man stod för en forcering. Fram till 60-70 matchminuten så var man ju lika bra eller dåliga som motståndarna. Men att man mötte ett lag som blev rädda för Liverpool och de tanken kände slut, av det. Det är också att hur många matcher har inte Klopps Liverpool vunnit sista kvarten? Förstår du? Där kan de trumma på som vissa lag inte kan. Men det är också för många spelare efter det här landslagsuppehållet, afrikanska mästerskap. Det är för många som är i oform. Som inte är i form. Diaz är inte det, Nunez är inte det, Salah är inte det. Så vem som ska steppa upp där fram? Vi har glaslyran Jota, han kan ju spela 15 minuter på
Då går det inte. Ja, mer Premier League-snack blir det nu, för vi har med oss en gäst. Han är född i Östersund, uppvuxen i Karlstad, pluggade i Lund men bor idag i Staffanstorp. Och när det vankar stormatcher i Premier League är han mannen som tar oss igenom den med sin vänliga röst, oftast tillsammans med radarpartner Glenn Strömberg. Varmt välkommen till Fotbollsmorgon lördag via Plays Anders Bjur. Tack så hemskt mycket. Du, hur är läget med dig? Det är ganska bra, lite ont i ryggen. Jag vet inte, människan är väl felkonstruerad känns det som. Alla har väl ont i ryggen någon gång och jag har det just nu. Men det är annars är det bra. Påverkade din kommentering? Det återstår att se, men det tror jag inte. Det tror jag inte. Jag brukar vara ganska bra på att knapra värktabletter i så fall. Så spelarna har det nog värre i den här tiden på säsongen än vad kommentatorerna har, tror jag. Men vi ska komma in på lite fotbollssnack såklart. Men bara nyfiken på dig först då, Anders, och din liksom väg till att bli kommentator. Hur liksom, du pluggade journalistik i Lund. Det är ju många som följer oss som säkert drömmer om att jobba med fotboll generellt, men också jobba med kommentering. Berätta om din väg till den rollen som du har idag. Ja, men jag har väl alltid varit sportintresserad såklart. Det har väl många varit och kollat väldigt mycket fotboll och också, jag vet inte, det är väldigt många år sedan nu. Det är 20 år jag har jobbat på Viasat eller Viaplay eller Nent eller vad vi nu heter för dagen. Så, ja. Men så började jag plugga journalistik, gjorde det. Fick en lite grann på bananskal halka in på Viasat som det heter då i Danmark på den tiden, producerades väldigt, flera av kanalerna i Köpenhamn liksom från på det danska kontoret på den tiden här, från Viasat Sport 1, 2, 3 och 2 och 3 producerades i Köpenhamn. Och sen ville de starta en annan form av kanal. Det var en sån lite dansk idé där man liksom startade igång någonting och så la man ner ett tag, men då behövde de svenska dit helt enkelt, och då var jag en av dem som fick komma dit, och sen dess har jag liksom hållit mig kvar som en kackelacka. Minns du din första match som du kommenterade? Ja, det gör jag. Och det var också en sån där dansk grej att de liksom bara sa att nu har vi en dansk ligamatch här. Jag vet att det var Ålborg, jag kommer inte ihåg vilka det andra var. Kan vara ett Nordsjälland. Okay. Det var nog inte så många tittare på den matchen. Men jag kommer ihåg den i varje fall, tror jag. Ålborg kommer jag ihåg i alla fall. Jag tror att det var FC Nordsjälland det andra också. Då var man ganska nervös, även om ingen koll. Nej, jag förstår det. Vad skiljer sig mellan den Anders Bjur som kommenterade Ålborgs match kontra den som kommenterar idag? Då pratar jag liksom yrkesmässigt. Ja, det är nog väldigt mycket, tror jag. Jag är definitivt inte lika nervös. Nej. Och sen lite mer avslappnad överlag även i kommenteringen. Det klassiska nybörjarmisstaget är ju liksom att läsa på väldigt mycket. Det är inte misstaget i sig, men däremot att man vill få ut all information som man har suttit där i många timmar och pluggat på i kring. Och då blir det liksom en radda av statistik eller sådär bara, utan någon som helst stringens. Det är väl ganska bra på att inte göra nu. Jag får väl snarare kritik för att prata för lite i så fall. Kan du bli nervös idag? Nej, det kan jag inte faktiskt. Inte under själva matchen i varje fall, tror jag inte. Nej. Inte ens inför en Champions League-final till exempel då? Nej, inte nervös. Mer, då är man mer laddad bara. Liksom. Sån skön nervositet i så fall. Ja. Sen har vi varit med om vissa saker som har hänt under matcherna som väl kan drabba en lite hårdare, som terrordådet i Bryssel och sådär. Men då är det ju liksom mer en annat stresspåslag, men jag blir lite nervös ändå. Nej, det är klart. För att din första Champions League-final, du har gjort många stora matcher nu, men din första Champions League-final då, 14 minuter in i den matchen, då så segnade Glenn Strömberg ihop. Ja, berätta exakt om den händelsen. Det var ju Milano, det hade varit jättevarmt, det var över 30 grader och väldigt så fuktigt, och Glenn, jag vet inte, han hade inte sagt innan att han var sjuk eller någonting, men han hade väl någon form av magvirus, tror jag, och fast det visste han inte då. Så vi gjorde matchen, och så hade vi Frida Nordstrand som jobbade hos då, hon satt mellan oss, så vi var tre stycken där. Och sen helt plötsligt så bara segnade Glenn ihop, eller nästan la sig på luta sig fram på bordet helt enkelt. Och det var ju i samband med att Madrid gjorde mål också. Och då först skulle han ta på sig lurarna och sådär. Och jag sa, försökte eller teckna till honom att nej, du kan inte göra, utan jag får sköta detta själv.
Och så försökte jag teckna till Frida, för jag var ju i sändning så jag kunde inte prata liksom. Och att hon var tvungen att hämta någon eller något sånt. För jag trodde att han fick en hjärtinfarkt eller något. Och jag hade släktingar som hade haft det ganska nyligen där nära inpå. Så jag hade liksom det ganska i huvudet. Så då trodde jag att det var det han höll på att få. Men som tur var det inte det. Det var lite otäckt när de bar iväg honom. Och sen så ska man ju liksom fortsätta kommentera matchen. Och som sagt, det är absolut min största match i karriären dittills i varje fall. Eller fortfarande. Och så jag fick ju smsa till kontrollrummet i Stockholm att nu har det hänt något med Glenn här, jag vet inte vad det är. Och så fick jag ju reda på, i halvtid kunde vi prata mer fritt, och då fick man ju reda på mer rapporter att han mådde bra och sådär, och då släppte det väl lite grann. Så han kommenterade matchen sen, eller vad? Nej, han kom inte tillbaka. Nej. Och jag hade haft en förkylning tidigare i veckan så där, som satte sig lite grann på rösten, så jag tänkte segt att ha den nu. Men jag har tur, jag har ju Glenn i alla fall, tänkte jag. Så, så försvann han. Plus att det blev förlängning och straffar. Så, och man kan höra det när Ronaldo skjuter in avgörande straffen, så hör man att min röst liksom går ut i målbrottsnivå. Ja, otroligt. Han överlevde. Ja, det var bra det. På gott och ont. Precis. För att det verkar som att ni har en ganska rolig jargong, alla ni som jobbar där på Viaplay. Och om man följer er på Instagram, så är det som de kallar er för pojken eller grabben. Vad kommer det ifrån, Anders? Lällgrabben. Det är Glenns idiotidé, såklart. Men, ja, nej, precis. Det dumma är väl att Jonas Olsson eller Johan Kitchikasslan också kallar mig det ibland, fast de är yngre än vad jag är. Det blir lite bakvänt kanske. Men vad fan, i den här åldern tar man alla chanser på att verka yngre än vad man är. Så. Mm. Hur kul tycker du att det är att sticka iväg på helgerna nu då och kommentera fotboll på plats? Kan du någonstans känna att det är jobbigt, eller är det fortfarande lika roligt att vara på resande fot? Ja, men det är klart, det är alltid kul liksom. Jag märkte under pandemin särskilt att man saknade väldigt mycket den här grejen att den pulsen som en livesändning ger, och särskilt när jag var på plats. Sen så finns det ju en annan del av myntet givetvis, och det är ju, eller en annan sida av myntet, och det är att man är ganska trött på resor, man är trött på flygplatser, man är trött på allt som är runt omkring. Just hade jag bara kunnat teleportera mig till själva matchen och sätta mig och kommentera den, så hade jag ju liksom, det finns inte något att klaga på. Det gör det inte nu heller, men som svar på din fråga så kan jag ju ibland känna, som nu, jag ska iväg om några timmar till flygplatsen, så känner man, det var rätt skönt att bara kommentera en match off-tube hemifrån istället. Liksom. Men just nu när det är vår och det är ligastrid och sånt, så då är det väldigt lite som är bär emot. Nu har jag inte varit iväg på 3 veckor heller, så just idag är jag väldigt sugen faktiskt. Vilken är den roligaste staden i England? Rolig stad och England, det är svårt liksom att sätta ihop de två sakerna. Det passar liksom inte riktigt med varandra. Men nej, jag vet inte. Vi bor ju mest i London och Manchester, och sen utgår man därifrån liksom. Så det är lite home away from home, båda de städerna. Men London är ju såklart överlägset alla andra städer i England, hur man än vrider och vänder på det. Sen som sagt, i Manchester, eftersom vi är där så ofta, så är det ganska lite, det känns hemtrevligt att komma dit på något sätt ibland också. Favoritarena? Goodison Park är det, tror jag. Men den är tight och gungig. Jag vet inte om ni hörde Holmgren och Ljungberg i, jag kommer inte ens ihåg när det var på derbyt. Onsdags var det derbyt. Onsdags. Just om man sitter väldigt nära planen, liksom uppe på andra delen, men väldigt nära och tajt, och det är gamla träläktare som liksom verkligen gungar och sådär, och där är det fortfarande den här gamla engelska känslan och trycket, så nej, men Goodison tror jag, den är charmig i all sin bedrövlighet. Synd att den försvinner, men den nya ser ju rätt cool ut också där nere vid vattnet. Det är ju sådär också, jag menar, om vi kollar på Tottenhams nya arena till exempel, som derbyt på söndag nu, liksom, den är ju den bästa arenan, tycker jag ju. För den är tajt och den är stor och det är bra tryck och den är fräsch. Och så jag är lite emot det här med att dåligt automatiskt är charmigt, liksom, eller att gammalt automatiskt är charmigt. Så där. För nytt kan vara bra också, och det tycker jag definitivt Spurs nya arena är. Så. Ja.
Kommer du kommentera någon Europa League eller Conference League i veckan också? Eller gör, för Viaplay har ju det. Ja, det gör jag. Men jag tänkte typ, du är en av de mest rutinerade. När det ändå är typ semifinaler nu och det blir ganska roliga matcher. Marseille, Atalanta, det är Roma, två veckor. Roma, är de två veckor? Ja. Det är inte i veckan. Förlåt. Jag tror, den andra är det. Förlåt, andra, kanske är rätt. Men får du välja, kan du dra en liten sån här, fan jag kör helst Roma här för jag har aldrig varit på den stadion liksom. Jag tyckte alla matcher är ish roliga för det är lite härliga lag liksom. Nej, jag utgår ifrån att de vet att jag vill göra så många och så bra matcher som möjligt, men jag brukar inte, jag ligger aldrig på det sättet och pratar om vilka matcher jag ska göra, så det får de bedöma själva. Sen har man ju som i alla jobb liksom ett uppsamlingssamtal eller ett personalsamtal då och då där man pratar om läget och så vidare. Då kan man ju berätta vad man föredrar mest och så vidare. Men nej, jag går inte in på specifika matcher och säger den matchen vill jag göra. Det brukar jag inte göra. Men jag ska göra fast hemifrån stormötet Fiorentina Club Brygge. Så. Men jag tänker på din egen liksom, status någonstans. Anders, jag förstår att det är svårt att prata om sig själv så här, och det känns som att du är en ödmjuk person, men om man pratar om kommentatorer, nu är det någon som ringer här. Aha. Det är klart att det är förlåt. Jag tror det var Bjurs telefon. Ja, det lät som att det kom från... Nej, då, det är inte jo, förlåt. Men när det pratas kommentatorer så är det ofta att det dyker upp namn som Lasse Granqvist eller Niklas Holmgren kanske. Och så här. Det känns som att du har gjort så många stora matcher men kanske inte pratas om lika mycket. Förstår du vad jag menar? Ja, det gör jag väl. Man är ju olika som personer kanske. Jag vet inte, de kanske, Granqvist har ju varit med länge, det har ju han också, Holmgren också, ja, jag med kanske, men, det har nej, men jag kanske flyger lite mer under radarn också med min kommentatorstil då kanske mer också, att jag kanske inte är lika vad ska man säga, honken skriker lite mer, så kan vi säga. Jag gör inte nej, men alltså han har väl en tydligare stil helt enkelt. Liksom. Och annorlunda. Jag kanske är lite mer i bakgrunden ibland. Så det kan väl bidra. Och kanske även liksom, kanske inget gettro. Och även kanske det med medialt att synas i andra typer av sammanhang också. Där känns det inte som att du har samma behov, eller hur upplever du själv? Nej, jag har ingen aning om deras behov, men jag har inget jättebehov av det. Sen är det inte så att det står 200 personer utanför dörren och vill ha mig till att göra massa saker heller, så det är kanske en kombination. Men jag kan inte säga att jag aktivt söker det i alla fall, så kan jag väl ska fast det. Vilka vinner Premier League? Jag bettar ju aldrig mot Manchester City, liksom, så det är väl de som vinner, gissar jag. Men det vore väl kul om ett annat lag vann någon gång. Utan att lägga några värderingar i det i övrigt, så är det väl alltid bra för en liga om det inte är samma lag som vinner varje år, vilket det ju verkligen har varit i England som de senaste åren och snart decenniet. Men jag tror Manchester City vinner, och som det är av den anledningen att jag aldrig vågar betta emot dem. Vad tror du om, du tror på City, men vad tänker du om Arsenals chanser här ändå i striden? Är det så att de är chanslösa för att City går rent? Vi ser de sista matcherna här där City dessutom har en FA Cup-final som väntar också. Ja, alltså tittar man på... Det är ju det där derbyt också förstås som stör för Arsenal givetvis. Derby är alltid derby, och Spurs vill väl inget hellre än att förstöra allting. Samtidigt så har ju Arsenal sett otroliga ut. Jag tittade här på vad de hade. 45-6 i målskillnaden på de senaste omgångarna. De har ju liksom, gör ju 5-6 mål i varje match i stort sett. Så de ser ju, och släpper in 2 mål också. Så det är klart de inte är chanslösa. Man tänkte igår liksom, men City, fan Brighton, det är inte omöjligt att de tappar poäng där. Och sen liksom, så blir det bara utklassning istället. Och alla de här lagen egentligen har ju den förmågan att kunna slå vilket lag som helst egentligen med 5-0 också. Det har vi ju sett. Det såg vi ju Arsenal motsa Chelsea liksom, och ja, det spelar egentligen ingen roll, men något av de lag kanske halkar. Det är väl inte omöjligt, men jag har svårt att se att City halkar.
I alla fall lika mycket som de andra. Liverpool får vi väl i stort sett räkna bort, antar jag. Jag hörde er prata lite här innan, men det var ju... Aston Villa har större chanser. en Liverpool. uppgiven Liverpool-supporter här. Nej, men Villa ser stark ut. Men alltså, Liverpool, det är ju... Jag hörde er prata lite där. Jag tycker väl en kombination av det ni sa, liksom, att verkligheten har väl ändå kommit till kapp Liverpool lite grann. Liksom, plus att de har de här skadorna och de här formdipparna. Liksom, att Salah inte är höst-Salah har ju påverkat någon mycket givetvis. Och att Jota inte är med. För han gör ju alltid mål när han väl spelar, men han spelar för sällan. Liksom, och det är väl det, tyvärr. City verkar ju inte få skador liksom, i samma utsträckning. Jag vet inte riktigt vad de gör. Förra året hade de ju knappt några och inte så mycket i år heller liksom, i jämförelse. Och... Så jag vet inte, de borde nog spana i fysiorummet där och sitta och se vad som händer där. Mm. Både City och Arsenal har ju på pappret då, en varsin svår bortamatch. Då får vi väl ändå säga att det är Spurs. Sen är ju de favoriter i de här matcherna ändå. Men det ska sägas att City möter ju Spurs i omgång 37. Då tror jag att Spurs inte har något att spela för. Då har Villa säkrat fjärdeplatsen. Spurs är givna femma. Då möter de alltså City som är... Arsenal är ju värsta rivalen. Glöm att Spurs går och vinner den matchen. Ja, alltså jag förstår det konspirationsteorin. Ja, nej, men jag ser den konspirationstanken du har där och jag kan i viss mån hålla med. Samtidigt så tycker jag att man har sett så många exempel på just det där när lag inte har något att spela för, att de helt plötsligt bara gör allt annat. Jag tror fortfarande City vinner, men det... Nej. Men det det är svårt. Det spelar ingen roll om Tottenham har chans på en fjärde plats. Tottenham Sportnär vill att man ska vaska den för att inte Arsenal ska vinna ligan. Det är ju självklart. Ja. Om de har, om det är Spurs som har... Får vi se om Poster Google och gubbarna lyssnar på det. Men så kommer det ju vara. Men det är... Alltså, City behöver halka en gång här. Och det är inte otänkbart. Men det ser ganska så ljust ut sett till spelschema. Mm. Helt enig i den analysen, ja. Mm. Men Anders, nu är det visserligen en... Nej, förlåt. Har du inte samma konspirationsteori om United då? Nej, de vill ju hellre att City vinner än Arsenal, tror jag. Okay, jag det är större rivalitet däremellan. De bryr sig inte om City vinner en till titel. Det skiter de i. Vill du bara kasta ut frågan? Ja, jag vet det. Men jo, det är ändå, det finns ändå en spänning i den här säsongen. Och du har levt egentligen från start. Senaste säsongerna så kanske inte har varit likadant. Din relation till liksom den här... ligan som du har följt länge och kommenterat, är den likadan känner du, eller har den förändrats under tiden? Är det lika kul, det vill säga, som när du började att kommentera? Jag skulle nästan säga att det är roligare nu faktiskt. Mm. Jag har aldrig från början varit någon sån Premier League kille egentligen. Jag har föredragit Serie A och La Liga tidigare, men under tiden som vi har haft den här rättigheten så har ju nästan Premier League-intresset stegrat och stegrat hela tiden. Och England har blivit starkare och starkare, även om Europasäsongerna just nu kanske pekar inte i den riktningen. Men det kanske också har att göra med att de har en helt annan konkurrens i den inhemska fotbollen än vad de andra har i viss mån. Men så jag tycker det har blivit roligare. Och det som har blivit tråkigare är ju förstås Citys överlägsenhet. För man pratar ju om att Klopp har ju haft en enorm karriär i Liverpool och då tänker man, då har han ändå bara vunnit en ligatitel under den här perioden. Och det var ändå pandemititel, jag ska inte såga den på något sätt. De gjorde en enorm säsong och det var bara mer synd om dem att de inte fick fira den kanske. Men som sagt, det är bara en titel som Liverpool har vunnit under Klopp i ligan. Och det glömmer man nästan bort för man tycker att men det har varit så jämnt. Och det har det ju varit, för det har avgjort så sent många gånger, men... Det är väl det som är det tråkiga, att City är för bra helt enkelt. Guardiola, det hade varit roligare för ligan om Guardiola var den som slutade istället för Klopp. Så ja, skulle jag nog kunna säga. Verkligen. Faktiskt. Bara en kort fråga som jag kommer tänka på bara. Men just införandet av VAR, just ur ett kommenteringsperspektiv. Har det varit liksom segt att, man pratar ju också om att supportrarna inte kan fira för att man inte vet huruvida det är mål eller inte. Och dina så här målutrop, eller vad man ska kalla det, kanske inte heller då kan vara helhjärtade, för man vet att vi får nog se om det här faktiskt blir mål. Förstår du vad jag menar? Ja, men det förstår jag. Men så var det väl nästan lite för kommentatorer även innan på något sätt. Liksom, att man skrek, men att man visste ju ändå. Ja, det där var ju offside till exempel. Det, för man hade ju fördröjd offside även tidigare. Men
eller att man kanske inte liksom uttryckte det på samma sätt om det nu var så att det var en fel. Men visst, det kapar ju de där känslorna ibland, gör det just för att man vet att det här kommer de förmodligen döma bort, eller det här måste vi kolla på. Eller det. Ja. Så det påminner rätt mycket om det liksom, och att man är extra uppmärksam i kommenteringen på just den delen av konstigheter som kan ske. Så är det ju ibland så att man tappar allting helt. Och sen så visar det sig att de har hittat något som man själv inte har upptäckt överhuvudtaget, och ingen annan heller i stort sett. Men det var Chelsea Tottenham där, det var typ så här Tottenham Chelsea var det. Det var massa grejer liksom i rad som de tittade på, även Newcastle mot Arsenal, så var det också, de tittade på tre olika VAR-situationer i rad. Men då kan ju å andra sidan det bli en sak som gör att kommenteringen, för att det är så galet liksom, att det är tre olika händelser i samma gång här som man måste titta på. Det talar ju ändå för att något udda har hänt eller så. Ja. Har du någon favoritlag? Ja, det har jag. Men det kommer jag inte berätta för det. Okay. Nej, vad fan. Jag har inget favoritlag i England, så kan jag säga. Men det spelar väl fan ingen roll egentligen. Men jag känner att det är bättre för alla inblandade, särskilt mig själv, att inte berätta det. För det är alltid någon... ibland får man... Jag har fått tweets liksom tidigare som är att jag håller på båda lagen liksom, i samma match. Uh-huh. Sådär. Så man går aldrig fri. Men det är... Jag förstår det. Jag brukar säga illusionen av objektivitet kan vara skön att upprätthålla om inte annat för mig. Ja, det låter rimligt. Okej, vi ska släppa det, Anders. Men vad är nästa match då, där man får höra din röst? Det är imorgon. West Ham Liverpool. 13:30 avspark. Studiostarten halvtimme innan. Och sen så är det ju derbyt då, North London Derby i Tottenham Arsenal på söndag. Vilken helg. Så då kör vi. Magiskt. Vad sa du? Vilken helg, fantastiska matcher. Ja, vilken helg, ja men verkligen. Det var ju synd, det hade varit roligare helg kanske om Liverpool inte kom lika stukat hit den här nu. Men vi får se. Det är inte din första weekendresa över till England. Nej, det är det inte. Nu är det skönt, nu är vi bara i London idag, så eller den här helgen. Så det är skönt att vara på ett ställe i alla fall. Men tänk att det är den sista. Och njut. Man vet aldrig när det sista är. Hotfullt. Nej, det är mer att det kanske byter till en annan kanal. Har hört saker. Kommer det hända något i flyget eller? Precis. Det är bara jobbet du kommer att bli av med. Ja, jag får se upp. Jag ska kolla med braxen en extra gång. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Till grannar i flyget. Ja, precis. Vad fan. Ja, roligt. Men Anders, stort tack för att du var med. Och, tack själva, ha det så bra. Ja, detsamma. Tack så mycket, lycka till. Hej. Tack. Ja, men ibland måste man tänka så. Ja, det var väl en fin... Du menade ju någonting trevligt, ja. Nej, man vet aldrig när det är sista. Det är bara, du vet aldrig när det är sista fotbollsträningen. Du vet aldrig när det är sista fotbollsmatchen. Man ska ut och njuta. Jag visste inte att det kom lite oväntat bara. Ja, ja nej, men alltså, fan, det är ett lite härligt jobb att åka till London och gå på Olympic Stadium och gå på Tottenham Hotspur Stadium och kommentera fotboll. Så här, bara påminna sig själv om att det är roligt. Och få sitta här i studion och prata. Absolut, redan. Ja verkligen, precis. Mm. jag borde ha sagt det när Anders var med, för att jag tycker att han är en jävligt bra kommentator. Ja. Så alltså, är grym, och det säger lite som han sa, kanske inte har samma approach att han tar så mycket plats, men det gillar jag i en kommentator, att det är lite som så här, bara berätta vad som sker. Jag tycker att han kanske är bra. Ja, men det är det jag menar. Berätta vad som sker, ta mig igenom det, för om det blir för många grejer där man kanske inte håller med eller man känner att det blir något konstigt, då reagerar man ju på det. Hur tror du att du hade varit som kommentator? Men alltså, för du är ju ett skicklig. Jag tror inte jag hade varit så bra, tror jag. Nej. Skillnaden är väl att Glenn är också med i studion ibland. Då får man ju en annan bild av Holmgren. Holmgren är ju den här som ändå många typ så här TikTokare ska härma. Som han dyker ju upp och så här när han vissa flyger ju bara under radarn. Men jag tycker att Bjure är en jättebra kommentar. Och den imitationsgrejen har fått liksom en ny våg. Ja. Det var ju aktuell för 10 år sedan, 15 år sedan. Ja, men folk fortsätter ju på vissa sociala medier. Liksom. Ja, 2,7%, det var generöst. Kan vi kasta upp helgens höjdare idag? Och där så ser vi ju till exempel att vi har West Ham Liverpool
Sen har vi även Juventus, Napoli, Bayer Leverkusen, Stuttgart. Juventus, Milan är det va? Det är inte Juventus, Napoli. Okej, okay. Juventus, Milan, Tottenham, Arsenal, Napoli, Roma. Ja, för där har du Napoli igen, alltså det låter ju logiskt. Fast du sa det, för annars hade ingen rättat. Nej, precis. I den här studion. Förutom när vi kommer ner på Napoli, Roma kanske. Ja, det är... Bara vänta nu. Men, och sen har vi Sevilla, derbyt. Det är ju lite så här, det här sket av säsongen nu att Bundesliga är dött. Mm. Serie A är dött. Och alltså, sen kan vi prata Europaplatser och så vidare. Men nu pratar vi vilka som vill vinna titeln. La Liga dog när Real Madrid slog Barcelona. Det var dött redan innan, kan man också. Det är ju Premier League. Ja, men det som det lever. Du kan ju också trösta alla Arsenal-fans med att om de inte vinner i år, de kommer vinna nästa år. Det är jag väldigt trygg i faktiskt. City, Liverpool bygger om enormt. City kommer också bygga om. Bernardo Silva kommer lämna. Kevin De Bruyne tror jag går till Saudi. Det finns andra saker att ta tag i. En åldersgrupp. Så kunde du gå till Saudi? Ja, jag tror det. Mm. Jag tror att han kommer kliva dit. Så jag tror att City, får se om det är Pep som leder den. Jag tror att Pep, han verkar motiverad. Men det kan vara en liten ombyggnad. Arsenal har ju allting på plats. Ja. De ska bara skruva på lite pyttesmå saker. Jag behöver kanske inte ens skruva på saker. Men det är ju ingen som kommer lämna där. Nej. Det är så här, Ödegaard är kvar, Martinelli är kvar, Saka är kvar. De kommer spetsa lite grann. Ja, men det är så här, vad ska de spetsa? Det vet de inte, ska tappa någon. Ja, de behöver nog, jag skulle säga att de behöver ha lite till offensiv spets i det här laget. Ja, det behöver de. Det riktigt behöva. Kanske. Alltså, de behöver ju... Ja, jag vet att du, men om du lyssnar på vad Arteta vill ha och vad Pep gjorde för att ta det sista steget, så var det ju en bättre nya. Sista steget vad? Ja, Champions League. Vadå Champions League? De har Champions League i fjol. Trippen. Jo, men var det på, tack vare nya? Han gjorde 38 mål då. Den här diskussionen har vi haft förr. Ja, nej, men det är jo, klart. Jag vet, men du är väldigt såhär... Jag säger bara vad Arteta vill ha. Han vill ha någon annan nya. Sen kanske inte du tycker det, men han vill ha någon annan nya. Det är jag rätt övertygad om. Jag håller med. Och han kommer nog även att se till att det blir lite bättre konkurrens på de offensiva positionerna också. Mm. Så att där kommer de ta in spelare. Ligue vi går djupare in här, men vi skiter i det. Ligue Ö. Då får du ta med Arteta. Är ju dött också, för att PSG leder ju såklart. Ja, men den dör i augusti. Men jag vill ju fråga er, vet ni vilka som ligger 2 och 3 här? Ja, det är väl... Rest, skit i det. Lans. Nej, Lans ligger långt ner. Jag har inte nämnt tvåan. Ja, men du är Brest 3. Har Monaco... Brest är 3, stämmer. Ja, Monaco är 2. Ja, blir jag koll. Ja, det är klart. Mm. Ja, utanför de brittiska. Nej, men jag kikar alltid till tabeller och kollar söndagsmatcherna i de stora ligorna, men franska ligan den ger. Då vet du att i Turkiet så står det mellan Galla och Fener. Vilka möts nästa sista omgången? Galla Fener. Det känns verkligen som derbyn och matcher som är alltså himla passé. Mm. De där, men varför tycker du det? Nej, men det är inte alls samma grej som... på Burnley Tottenham, det är jävligt passé. Nej, men jag tycker bara att är det samma drag på de matcherna? Jag har ingen aning, jag bara känns att det förut när man typ var 15-16 år, då var ju turkderbyna, det var ju det shit. Men nu känns det som att det finns det. Jag har väl aldrig varit det shit. Jag vill bara hållit en bra jämn nivå. Att det är liksom så här, nämn ett derby då i de stora ligorna som är intressant nu. Ja, men okej, vi säger El Clasico har ju gått ner sig. Milano derbyt har ju gått ner sig. Merseyside har ju gått ner sig. Alltså det är många av derbyna i de stora ligorna som liksom har tappat lite. El Clasico är inte lika intressant idag som vi tyckte när vi var... Ja, men då var det ju alltså ja, det var ju de två bästa lagen i världen. Ja, men det var ju samma sak med Milan. Så vad var det du gillade i Galla Fender när du var 18? Det är ju så, det är nej, jag gillade inte, men det känns som om man pratar med då är lagen också mycket bättre än vad de är idag. Det var fan. Jo, det var de. Det var vad då? Galatasaray var ju då. Var väl i åttondelen? Ja. Och så här, men fick väl vidare nu. Jag vet inte, men det är du får mig inte där. Jag tycker inte att de är lika överskattade som du tycker, men jag vet inte, jag bara, det är min känsla. Mm. Nu ska vi avsluta med lite quiz. Sabri Feud gör comeback och det är så här då att det kommer fråga. Och för att få poäng så måste man svara alltså topp 4 till exempel då. Vem har gjort flest mål för det svenska landslaget? Och det är ju Zlatan Ibrahimovic som har gjort det. Han är etta på listan, då får man 4 poäng. Svarar man 2:an på listan får man 3 poäng. Svarar man 3:an på listan då får man... 2 poäng. Jajamensan, då svarar man 4:an på listan då får man hur många poäng, Fabian?
1-1. Ja, bra. Den där tävlingen som vi gjorde för några veckor sedan, den, det blev ingen andra gång med den. Den där man skulle spara någonting med någon bokstav. Ja, det var någon sån grej. Den flög inte. Den flög. Men det här är kul. Vet du vad jag vet? Och det gäller er där, tittare där ute också. Ta det här seriöst nu, för det kan vara sista gången man quizar i livet. Ja. Bra poäng. Kör vi, Fabbe! Kör vi, Sabri! Va? Och nu är väl dags för Sabri att ta en seger. Nej, men oj, vad det var länge sedan. Alltså. Jag ska kolla på varenda quiz. Tror seger. Du är sämst! Nej, aldrig. Du är sämst! Det enda du gnäller om är att jag skriver i alla rutor, men jag får inga poäng. Nu kör vi. Okej, första frågan kommer här. Efter Bayern München, vilket lag har flest titlar i Bundesliga? Oj. Helvete. Hits. Den där bilden. Oj. Gud vad svårt. Nej. Ja, men det måste ju vara dem, va? Jag kliver på en chans. Ja, jag med. Men är det inte. Fast de har ju... Ja, jag chansar. Har alla skrivit? Det kan inte vara Dortmund. Det tråkiga svaret är Dortmund. Ja, men jag tänker inte. Men det känns det. Så här, man får, det är lite historielöst kanske. Ja, det är det. Ja. Jag sa Schalke. Jag sa svar också Schalke. Hertha Berlin. Berlin. Det är kanske inte helt... Det kanske inte helt dumt! Vad har vi på listan då? Det är Nürnberg. Åh, Schalke. Vi inte år. Är på 8, man skulle alltså. Tråkat. Då får vi två pinnar. Vi får två pinnar för Schalke. Vad fick Jesper? 0. FC Nürnberg med 9 titlar. Fan, du är riktigt kall de senaste veckorna. Ja, det här kollar inte på något annat. Det är Premier League. Ja, jag vet det här, Madde. Jag vet. Hälter på det andra laget han kom på efter Bayern München. Nu sitter Kevin Bader och flera och brinner där ute. Hur har ni inte koll på Nürnbergs historia? Jag är stolthet att inte kunna. Ja, men det är lite trist att Dortmund hade varit det bästa svaret. Alltså, ja, jag hade inte kunnat svara då. Som man hade kunnat svara. Men Nürnberg, de är andra ligan. Ja. Ja, nästa fråga. Vilket lag har Harry Kane gjort flest mål mot under sin karriär? Okej, då måste man tänka lag som har med väldigt länge. Ingen aning. Ja. Vänta, jag har inte skrivit än. Försöker tänka säsonger här. Nej, jag vet. Du vet? Jag tror det. Du vet? Jag tror jag vet. Nej, men det här, jag blir väldigt förvånad om inte det här är topp 4 i alla fall. Försöker tänka. Bra pennan man har. Ja, har ni svarat? Ja. Jag ska, vänta. Nu skriver jag. Arsenal ska jag. Jag skriver Arsenal. Everton. Jag skrev Man U. Skrev du. Vilken bra penna. Ja. Alltså det är ju bara, han har ju gjort massa mål mot Arsenal, men hur långt det räcker, det får vi väl se. City ligger högt upp också. Jag ser City först. Vi tittar på, det är Leicester, det är Everton, det är Arsenal, det är Southampton. Jag skrev Southampton, vad bra Sabri. Man får en ny penna. Jag skrev Southampton först. Och jag skrev Leicester först. Oj. För att jag minns att den här frisparken han gör i sin första. Och så tänker jag, det är väl förmodligen ett lag som man har mött många gånger också. Men så heter det. Har ni 4 nu och vi 2-2? Nej, 3 för jag. Vad har du skrivit? Ja, det är Everton. Everton, okej. Okay. Så du är sist. Bra. Det kommer nu. Jäklar, alltså det är ju... Ja. 15 mål mot Arsenal. Det är ju... Ska se Messis... Det är ganska imponerande. Va? Vi ska se Messis sådana här. På 21 matcher. Det är det alla. Jo, men ändå. Det är ju ändå derby och... Tänk om de Djurgårdsspelar alltså, det är facit på AIK. Okej. Nästa. Vänta nu. Jag har 4, vad sa vi? Jag har 2. 4. 3. Okej, okay. Jag har Fabi ledning på 4. Nästa fråga. Ja. Tack så mycket. Nästa fråga kommer här då. Vilken spelare har gjort flest matcher med Cristiano Ronaldo? Glasklar fråga. Det är väl det eller vad? Ja. Men du såg lite tveksam ut. Nej, jag bara... Ja. Oj, det var snabba svar. Är du också klar? Det borde ju vara det, tycker jag. Ja. Glasklart. Ja, alltså, han spelade, han var ju skitlänge i United. Mm. Ja. Jag skrev... Pepe. Ramos. Jag tänker några landskamper. Ja, hur många landskamper? Jag svarade Kedira, varför jag tänkte att han var Juve också.
Dirac. Kanske skumt svar. Ja, du smart när ni är. Vadå? Ja. Ja. Nej, det måste vara Pepe. Ja, det är ju rimligt. Ja. Vi tar och tittar på... Såja! Viktigt. Akten. Två pinnar. Kadir var faktiskt riktigt dåligt. Ja, det är så konstigt. Jag började tänka, ja, det är så dåligt. Jag började tänka så här. Jag tar över programlederiet. Välkomna, Axel lämnar. Vi fortsätter. Mår inte någon med Kadir? Casillas. Magnus Eriksson var uppe. Jag tänkte... Herregud. Jag tänkte så här. Vilka spelare har han spelat i fler klubbar? Ja. Så spelar med honom i både Real och Juve. Ja, då kanske det där. Eftersom han ändå bytt klubb några gånger. Men han var ju det länge. Sju poäng då? Jag tycker ändå det är snyggt av er att hitta Pepe. Ja, det tycker jag också. Men fick du, det var bara en match. Fick du... Ja. Oh, jävlar. Men fick du också upp Ramos och sen direkt kopplade Pepe? Ja. Först tänkte jag Modric. Det tog jag bort snabbt. Sen tänkte jag Ramos och sen... Kadira. Och det är väldigt nära på Ramos. Alltså, ju mer jag tänker på Kadira, desto sämre blir det. Ja, det är roligt dåligt. Det är faktiskt katastrof. Men när lämnar... Vad svarade du ens? Ramos. Ja. Men när lämnar Pepe Real? För ändå... Vad... Drog han direkt för... Nej, han var ju... Besiktas, va? Besiktas. Har vi 7... 7, 6, 5, 4, va? Vad sa du? 7, 6, 5, 4. Vänta nu, nej. Du fick en poäng. Nej. Två poäng. Två. Du, ja, du kan inte leda på 7. Jo, det gör jag. Hur? Jag hade ju 3. 4 och 3 har han fått. Ja. Stämmer. Han har ju svarat helt fel på en fråga. Så. Men vi har inga Sabri feud kvar. Vi har ett rutnät kvar. Ja, en immaculate. Okay, så man har ni koll på skåren där inne nu? Ni tar med vi skriver det i hörnet. 7 poäng. För jag vet att det fuskas ganska frekvent i den här studion. Vadå? Uh-huh. Men det gör ju det. Folk lägger på poäng. Men du har 4 poäng. Jag har ingen aning vad du pratar om. Nej. Du har 5 poäng. Jag har 6 poäng. Poäng. Och du har 6 poäng. Kolla vad snyggt rutnät. 7, 6, 6. Väldigt nöjd. 4. Tack. Symmetriskt. Jag blev väldigt... Lite stor utåt vänster. Mitten. Okay. Har du framme din mobil nu med tiden? Ja, det är bra grej som du säger. 2 minuter har vi på. Oh, måste ta vad... Måste vinna idag. Okej. Okay. Mm. Då kör vi. Vi har Immaculate Footy som vi ska spela nu. Ett rutnät, eller? Ja. Mm. Ta fram papper och penna. Var med och delta där hemma. Vi har att göra med Chelsea, United, Tottenham, Galatasaray, Fenerbahce, Besiktas. Oj, vad svårt. Fan. Oh, det bara stod still. Jesus, var det stod still. Jävla bra det här var. Jävlar, jag kan ju... Men sluta nu, kom igen. Jag kan inga spelare. Nej, jag kan inte spela det helt plötsligt. Varför är det så? Kom igen nu, snabbare tid nu. Öka nu. Var han där? Nej. 1:10 kvar. Nej, jag står helt still. Jag är helt borta. Vilken choke det här är. Det ryktas som att det chokas där borta. Men snälla någon, kom på någon på United Galatasaray. Det är väl bara ta någon. Still. Det är helt still. Vi får ta lite mer tid. Lite mer tid. Nej, absolut inte. Aj, okay. Men det Fan, vad är det jävla bil alltså? Nej, det går dåligt för mig med alltså. Det är 4 gubbar för upp. 3 gubbar för upp. Helt still. Helt still i skallen. Okay. Det här var det värsta jag varit med. Det här är slut. Tråkigt. Då får ni inte skriva mer. Ja. Fokusera på dem du vet istället. Oh, fan, vad dålig jag var. Chelsea Gala, vad har ni där? Ja. Dembélé. Ba. Ja. Drogba. Var inte han i Besiktas? Drogba. Ja, jag skrev också Drogba. Ja, jag skrev SCN för jag bara blankade så jag skrev någonting. För jag tänker att han inte. Nej, Dembélé, det är sant. Han kanske var i Besiktas. Dembélé har varit i Besiktas. Kanske var det också.
Göztepe och Istanbul Başakşehir, men inte i Gala. Men vad har vi mer då? Vi måste ha, du har ju fel på Besiktas, satan. Fuska inte nu och skriv efter. Nej, jag skriver. Jo, du gör det. Jag ser. Ja, ta bort pennan då. Ja, ta bort pennan. United och Gala. Ingen. Falcao. Saha. Fan! Tack. Kommer inte ha Wilfred Saha. Ja, snyggt. Kommer inte ha ett jävla rätt på det här. Gala, Tottenham. Ingen. Det är Sokora. Ndombele. Ingen. Kolla Sokora. Jag tror inte han spelat det. Chansen. Nej, det tror jag inte. Nej. Sokora, jo. Hörna. Men Ndombele är väl rätt? Ja, det är rätt. Det är rätt. Sokora har varit i Trabzonspor och en annan klubb, men inte. Förlåt? Ja. Chelsea och Fenner? Ingen. Alex. Alltså. Raul Meireles, ska jag? Ja, det stämmer. Ja. Det är, har Ramirez varit där? Jag tror jag skrev Ramirez först. Jag har en känsla av det, men jag vet inte. Fan att du skrev Alex då. Du kom... United, Fenner. Fred. Ja, jag med. Fan! Kunani. Van Persie. United, Fenner, var han där? Var han var ju Portugal. Nani har väl varit i Turkiet i alla fall, va? Ja, då. Det stämmer säkert. Nani har varit i Fenerbahce. Yes. Fuck. Åh, vad tråkigt det här var. Tottenham, Fenerbahce. Ingen. Inte jag heller. Jag ska ju ha mitt allt i topp, men de har inte varit någon. Nej. Chelsea besiktas. Quaresma. Jag har med. Fan, jag har med. Dembaba. Skämtar du? Ni skriver också Quaresma. Ja. Dembaba. Ja, klart. Ja, vi vet vem som kom sist i alla fall. Ja, där gjorde vi det. Jag är inte sist totalt. Jag fick ju 7, va? Mm. Men, nej, jag får också du ska döma bara där. Ja. Det är bra. United besiktas. Nani. Det är fel, va? Ja, det är ju fel då. Ja, jag vet. Ja, men... Nej, vad svårt. Sista då? Den har ni. Mido. Dele Alli. Bra. Tottenham besiktas. Nej, den hade jag faktiskt inte. Nej, jag får bara... Jag fick ändå 4 rätt här. Då klev jag upp på 8, men Fabbe lär väl ha vunnit. Dagens. Jag fick 8 också. Totalt. Jag hade 6, jag hade 2 på den här. För jag hade 4 innan. Och jag löser Ndombele med Reales namn. Och du är 0. Eller... Jag fick 7. Vänta, då kryssar vi ju. 8, 7. Men då måste vi ha en nysvarsfråga. Vad sjukt att vi kryssar. Jag tror jag ska... Vänta, vi ska bara kolla lite. Soldado, den var ju svår där. Sjuka var att jag tänkte, fem, var har Kagawa varit? I vilken turkisk klubb? Han var alltså i Besiktas. Men det där, jag gav ju upp till Turkiet, men vänta, fan. Persie också. Vänta nu. Soldado hade också upp. Jag är osäker på, de där turkiska klubbarna går ju bara ihop. Ja, man blandar ihop dem mycket. Ja. Victor Moses och sådana. Jag kan säga att Tottenham, det fick inte upp någon. Alltså, jag, inte det nu när du säger det. Just det, Wout Weghorst. Ska vi köra en utsatsfråga? Jag kan tänka mig ett kryss. Men det här är ju lite tråkigt. För att jag vet att kliver på en utslagsfråga. Kliver på en utslagsfråga så sjunker. Ja, den var svår. Nej, men det var ändå bedrövligt av en. Men absolut, den var ju svår. Men är det lätta? Någon måste ju vinna. Jag måste ju hålla min segersvit. Vilken spelare ska man ta? Ja. Du, alltså, tänka utanför boxen. Ja, okay. Har du det? Ja. Okej. Okay. Tveksamt om du har, men ja. Nej, men det är väl klart att du... Du har ändå... Jag brukar vara bra. Du är ändå ibland. Ja, men jag brukar vara bra på Immaculate. Du klubbar. Ja. Ja, men det bara stod still. Det blir när det går en minut också och du inte får upp något. Hur många rätt fick du på den här? Jag fick en, så jag har bara 7. Kan vi bara konstatera en liten slakt härifrån då? Ja, 4 rätt. Ja, snyggt. 0-1-1. Ja, men ska vi... Jo, men jag fick inte upp Kedira. Nej, det gör jag faktiskt inte. Va? Ska vi säga så? Ska jag ta fram utslagsfrågan? Ja, de har det med poäng. De är poäng. Bra. Det kommer. Får vi vara med? Upprättas sen. Men jag hämtar din jävla bricka som ligger där uppe då, som du kastar iväg. Men jag är en grinig förlorare. Men annars då, vad ska ni göra helgen? Nej, men jag ska väl kolla på mycket fotboll, tror jag. Väl då? Ska jag jobba på landet? Du då? Ska du jobba på landet? Eller ska du jobba på landet? Förstår du vad jag menar? Ja, nej, inte i butiken på landet. Ska du liksom, ska du snickra på bygget? Ja, det ska rensas rabatter och det ska... Ja, skönt. En startelva då? Oof, där är ju Fabbes... Prata på. Det där är ju Fabbes styrka. Vad är Fabbes helgtips då? Alltså match. Oj, det finns en fråga. Ja. Nej, inte ett mat. Nej, 3 på den här frågan. Okej, skicka upp frågan. Utslagsfråga mellan mig och Fabian Ahlstrand. Hur många matcher har Buffon gjort i Serie A? Är det närmast vinner? Ja, det utgår jag från.
Klar? Ja. Nej, ja, det är svårt. Ja, vad har du då? Vänta. Nej, vänta. Jag ändrar. Det spelar ingen roll. Jo, vi är med. Vi är med. Så. Ah! 700. 630. 736. Jag tror ni vinner på den. Eller du vinner på den. Vad är rätt svar? Ska jag googla eller bara googla? Nej, du ska inte. Yes! Så ja! Det är en seger för undertecknad. Det var dock jag som var närmast, men ja, absolut. Jo, men 630. Det här var ju utslagsfråga. Jag visste att han inte hade över 650 matcher någonstans. Nej, jag trodde jag vann, men du vann ju med mig. Ja, så jag kom sist. Rollar vi där, sist. Vilken kamera, där. Sist. Påminner ju lite om liksom... Det är en AIK-mentaliteten som jag har när Selina petad kliver in. Ja, det visste man att Fabbe skulle vika ner sig. Han kunde säkert svaret, men jag skrev något annat. Jag skrev 736 först. Jag skämmer ut mig totalt med Kedira. Kliver tillbaka och vinner. Det är starkt. Ja. Det är starkt. Och vi, på tal om press och sådär, nu när vi börjar räkna poäng, vem hamnar sist? Oraklet. Nej, det där var ju inte... Vi var håll dig till reducering.se så kör vi quizen. Ja. Tack för idag. Tack för idag. Trevlig helg. Tack till alla som tittat. Ses nästa vecka. Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Adidas, you got this.